Tjenare! Tjenare! Och varmt välkomna till dubbelklick nummer 171. Mm-hmm. Nu är vi live från butiken en torsdagskväll. Mm. För en gångs skull så ser man dagsljus när vi livestreamar, så, eller dagsljus, man ser ut. Ish. Så att nu känns det verkligen som så kväll. Det känns riktigt kväll. En mysig kväll, ja. Liksom. Ja, men det... På väg åt rätt håll i alla fall. Ja, jag hoppas det. Idag blir det en liten specialare. Jag kom på den här idén lite i sista sekund. Vi skulle haft en annan livestream idag egentligen. Men så blev det inte så. Så nu kör vi en liten spontanare nere i butiken, tänkte jag. Det var kul att köra lite, någonting annorlunda. Så att idag så livestreamar vi helt enkelt från vår Sifo-butik. Som ni ser här i bakgrunden. Kommer att... se om vi kan hugga tag i någon som kanske vill vara med i livestreamen. Annars blir det ganska avslappnat. Gött kött, snacka lite om nyheter. Vi har ju lagt lite dumt kanske chatten här, så att vi kommer kolla mycket åt det här hållet. Så det är inte så. Att vi ignorerar er, det är bara att vi kikar på vad ni skriver för någonting. Nu vet de ju rätt tydligt varje gång vi ser chatten jämfört med innan. Det är rätt låg volym. Alltid någonting. Ska vi se om vi kan höja den lite. Det kan vi ju faktiskt göra. Så får vi se sen. Nu är det inga... Jag kan säga, jag vet inte varför det är lite låg volym. Vad har Daniel gjort för inställningar här? Daniel. Ja, men vi kan ju se sen. Nu är ju inte klockan. Nu är klockan 5 dock. Vi får ju se sen om det blir mer kunder. Om det blir jättemycket bakgrundsljud så kanske vi får fixa lite med det. Så att man hör någonting i alla fall. Vi ser här. Ja, vi får se. Jag kan höja det virtuellt istället. Det är någon ny inställning här man har gjort där som inte är riktigt... Vilken liten gullig butik. Den är större, jag lovar. Ja. Det är mycket mer tretat. Vi bara, här är flaggbutiken. Jag vet inte ens, vad är det för någonting? Jag har aldrig sett den innan. Det ska vara decibelinställning där. Men ja, det kommer du inte kunna göra där. Nej. Ja. Vi förhoppningsvis så överlever ni. Det är ju som sagt en liten ad hoc livestream. Ja. Men jag tänkte säga det, vi kommer inte köra några drops idag, även fast det är learning. Ni får hålla i pengarna istället. Det är ju ändå januari trots allt. Mm. Det är ju den fattigaste månaden. Precis. Så att vi är lite generösa. Det var precis som vi tänkte. Generous, ja. Ni får hålla er till nästa vecka. Vi har eventuellt riktigt bra drops på G nästa vecka tillsammans med Samsung. Och veckan därpå så kommer vi antagligen köra en Nvidia-special och snacka lite om de nya superkorten. Och då blir det garanterat drops. Så vi kommer bygga upp här inför året. Men vi startar lite smått kan man väl säga. Men vi kör en tävling däremot. Vi har inte bestämt oss för vad vi ska tävla ut däremot. Ni får nästan komma med lite förslag i chatten. För vi har lite olika produkter som ligger i vårt sample. Massa grejer här. Ja, exakt. Det är bara så här. Ta någonting. Det är så, många gånger jag har dragit larmet här i butiken. What? Ja, jag försökte ju larma av en av de demodatorerna som jag skulle ta med på något event. Aha. Gick inte, så till slut så fick vi klippa det, så det kört. Och sen fick jag bara ställa mig ner och hamra skiten tills den gick sönder. Ja, men det har vi gjort innan. Great success. Det finns sätt, men det har vi gjort innan. Men vi har lite grejer då i samplummet. Vi har bland annat... lite tangentbord från Mountain. Det är det här som har lite streamingtillbehör och så som man kan sätta på. Vi har chassin, bland annat gammalt Fantex Evolve. Vi har fläktar utav olika slag. Vi har lite muss och tangentbord. Och vill ha lite olika merch. Så jag tänker att ni kan skriva lite vad ni är sugna på, så kommer vi att lösa det. Nej, vi kommer inte lösa ett 40-70. Kanske lösa ett 40-70 nästa vecka. Om inte annat så kanske man får ha det som dropp. Ja. Så att det kommer att bli... Kanske. Någonting. Molins lösning på allt våld. Ja, jo, men det är hela så. Det är, vad ska man säga? Som nu blir en 3D-skrivare hade jag velat ha feta drops på filament. Ja, men det är ett bra förslag. Skriv gärna det i feedback-kanalen på Discord så jag kommer ihåg det. Logitech-headsets. Inte helt omöjligt att vi har ett. Vi har faktiskt ett Logitech-headset som vi tävlade ut, men det är ingen som har svarat på det. Ja, så att vi hade kunnat göra en remake med den innan. Det är faktiskt sant. Mm.
Jag försöker tänka vad vi har och så försöker jag tänka så här, vad vi har som vi får ut. Ja, exakt, som inte är NDA. Grejer som jag håller på NDA eller grejer som man håller på med videos. Det kan faktiskt i och för sig, det kan jag ändå ge lite hype inför nästa vecka, att vi kommer tävla ut en S24 på livestreamen då. Är det spikat? Yes, det är spikat. Så att nästa vecka kommer vara grymt bra vinst. Den är och förhoppningsvis bra drops. Vi håller på och diskuterar med Samsung. Vi har olika syn på bra drops. Jag ska inte säga. What's a good deal? Så, ja. Nej, men vi fick mindre än vad vi hade förväntat oss. Mm-hmm. Så då sa vi ifrån. Nej, ja, det är bra. Vår community förtjänar. For these folks. Ja, de förtjänar mera. Ja. Det gör de. Så är det. Men vi kan ju aktivera dagens tävling och så kan vi se vad det blir för giveaway. Vi får se om vi drar den live eller om vi gör så att vi drar den off-cam. Och kanske drar flera vinnare beroende på vad vi kommer fram till att vi ska tävla ut helt enkelt. Det så det är det tanken. Och sen tänker jag att vi bara köter lite gutt idag. Frågar om vad ni vill prata om. Modekort till LGA 1700, det var så specifikt. Ja, men jag tror att det var någon vinst han ville specifikt. Ha. Ja, men det är... Ja, vi får se, vi får se. Och sen får vi se om någon från butiken vågar sig på att vara med på livestreamen också. Vi, vi sitter där redo med en mic liksom. Ja. Eller någon från butiken för den delen. Mm. Så det är... Gud vad den hade mörk toning, den stor butiks-tv här, men den var väldigt mörk i sin färgåtergivning. Vi försökte att den ska se bra ut, för typ så här, kolla på filmer efter att butiken stängde och sånt, men vi märkte att det är bättre att bara gå upp till projektorn, för den är inte riktigt byggd för det där. Det är ändå weird alltså. Den är någonting med sourcen tror jag, för så fort den visar material som typ Stenfors sitter med så ser allting skrymt ut, och trailers ser supersnyggt ut. Det är lite weird. Så man kanske måste pilla med det, I don't know. Hur ser chassit ut då? Ja, men det är ett sånt Fantex Evolve, ganska stort chassit. Jag tror inte att vi har något uppe. Det är ganska bastont med lite RGB, eller lite med ganska mycket RGB, men det är större modell helt enkelt. Celsius S20, jag vet inte, jag tror inte vi har några Celsius liggande så. Vi har en del samarbete med Monster, så vi har faktiskt en del Monster här. Måste vi ha Monster liggande så här kanske? Nej. Är det som Prime? Det är lugna buckar. men ja, det är många som är ute på, eller inne på hörlurar, får jag se. Men min stora fundering är, hur många har testat Pal World? Det har ju varit liksom... Ändå the liksom, top of the town. Ja, men det har verkligen varit väldigt mycket prat om Pal World det senaste. Det är ju trots allt det mest spelade spel, eller toppade antal spelare på Steam. Eller har den dragit rekordet nu? Minns inte. Mer än PUBG, eller vad var det? Ja, men jag tror att den ligger tvåa eller någonting. Det var galet, och det är ett köpespel liksom. Ja, men det är väldigt... Alltså, insane alltså. Imponerande. Oh. Jag har en polare som ofta spelar, han har väldigt många nya spel. Ja. Typ The Finals kom. Jag trodde typ så här, det är ingen som vet om vad det är liksom. Så skulle jag till mina polare bara, The Finals, det är asnice liksom. Och han bara, jag vet vad det är. Så han är med i community redan liksom, har redan spelat vetande och sånt där. Och är med i sånt. Och så ser han spela Pal World och tänker så här, det ska bli kul att se vad det här är för typ av spel. Mm. Så kollar jag på streamers som de spelar det och jag bara, vad är det här liksom? Och så hör jag massa om det. Det är och att det liksom... Det men du har spelat det? Ja, jag har spelat det ganska mycket. Jag har en server tillsammans med en polare, så det är... Nu tror jag det är bara jag och han. Det är iShot som är vår moderator. Ah, måste man hosta själv? Ja, jag hostar själv. Man så kan... det är du på, så kan han vara på? Nej, jag kör dedikerade server. Ja, ah, du kan så att, jag har en server. Vad nice att de har det från början. Mm, ja, men det brukar ta lite tid innan de fixar det. Ja, nej, men det är väldigt nice. Jag kör en hemma, så det är 32 slots eller vad det nu är. Nice. Och, men det är så här, jag gillar ju survival-spel, så att jag vill fel person att fråga angående... Ja, men så, är det ett spel som är bra liksom? Jag hypar alltid. Jag kommer ju börja köra mitt nästa survival-spel nu i helgen, Enshrouded. Så att nu, liksom, nu kommer jag köra två. Aha. Men samtidigt. Det är lite som Ark, va? Ja, Enshrouded-server. Ja, men Enshrouded, det kommer nog kicka igång en Inet-server på Enshrouded. Men det beror lite på hur många man kan vara. Men jag tänker att det kan vara en rolig grej. Jaha, att vi har en server? Ja. Okej. Okay. Men så var Inet community liksom, så får man, i och för sig, samma med, 16. Vad heter det, Pal Worlds också för den delen. Hur många kan man vara i Pal World då? 32. Ja, det var 32, just det sa du. Så att det är men det kanske ändrar. Men ja, det, alltså så här, man märker ju av att Pal World har använt en del färdiga assets, bland annat så märker man att hela, eller UI-systemet,
inventory-systemet bygger väldigt mycket på Conan Exiles, tycker jag. Det är väldigt liknande. Man, det är så man ser liksom, det är samma ikoner för typ vikt och antal och ja, men så här, de använder väl samma system i Unreal eller liknande. Men det verkar vara bra optimerat, förstås. Ah, ja, jag har inte stött på, alltså så här, det har varit lite wonky med vissa pärls då som kanske har buggat ut och sådär, men samtidigt tänker man så här, okej, to be fair, så är det så här, jag tror inte de trodde att det skulle bli så stort, så deras server är nog ganska mycket överbelastade liksom, även fast jag kör på en dedikerad server då. Så att, ja, den där är klurig. Sen har man spel som Payday som var stora från början och ändå inte klarade av servertrycket. Ja, så är det. Det är ett kul spel och det är det viktigaste. Ja, men så är det. Mm. Man ska ha kul när man spelar. Och det är, jag tycker det är roligt. Det är, alltså, så här, det är som många andra survival-spel. Det blir ju mycket det här liksom, ja, men skjuttande där du ska göra samma sak hela tiden och sådär. Men så kommer inte ett punkt, liksom, vi körde Sons of the Forest. Kommer man till punkt där man har gjort allt, man har hittat allt, man bara, det finns mycket kvar att göra liksom. Ja, men exakt. Men jag måste säga The Forest är en utav dem, för jag spelade faktiskt igenom det nyligen. Den gamla? Ja, och har börjat spela Sons of Forest nu. Vill jag köra en liten snabb update, så jag tror jag klarade av det på 3 kvällar. Forest, speedrunnare. men för jag tycker legit att det, alltså så här, jag tycker de har gjort det så bra med storyn. Jag är typ imponerad över hur bra den är för att vara typ ett early access survival-spel liksom. Ja, men faktiskt. Alltså så här, den är ju, ja, jag tyckte legit The Forest var bra. Och så har jag gått över nu till Sons of the Forest, vilket jag inte gillade vid release sett mycket. Eller den var också early access, jag tror den ska ha release nu till april faktiskt. Ja. Och så här, men det växer på mig när man börjar komma fram till ja, men hur man ska bygga, hur det fungerar och lite sådär. För det är liknande system men ändå annorlunda då. Så att, men det tråkiga med det är att så här, du kan göra en viss mängd i bygg. Men det finns så här, jag vet inte om det kommer DLC sen i efterhand. Nej. Men man kan inte göra så mycket. Nej. Alltså det, är så här, det finns en viss del du kan göra. Det är det som jag känner att så här. Vi körde ganska mycket. Vi körde ju en livestream tillsammans, Petra. När det släpptes körde vi en privat livestream med Petra, det är Lord Binne i chatten. Är Petra här? Ja. Men hallå! Då körde vi Sons of the Forest. Det var kaos. Det var kaos. Men ja, så är det. Det var nice. Kommer det vara drops idag? Nej, men idag kör vi inga drops. Utan nästa vecka blir det drops istället. Då är det en Samsung-special, så att då kan ni förvänta er. Ja, det kommer definitivt bli en bra giveaway i alla fall. Det blir en Samsung S24. Och sen blir det förhoppningsvis lite drops också, men inte 100% spikat ännu. Så att jag vill inte lova bort någonting ännu. Det kommer. Ja, det kommer. Och veckan därpå så kommer det bli, vad heter det? Då blir det Nvidia livestream. Ja, folk har sagt det lite låg volym. Daniel har lyckats göra någon inställning här som jag inte alls... Jag vågar inte riktigt pilla på den nu när vi är live, men ja, den visar inte den vanliga decibelinställningen, utan den visar någon helt annan så att, ja, det är intressant. De hör oss. Ja, de hör oss. Det är bra. På något sätt i alla fall. Ja, exakt. DayZ, kör du? Ett favorit survival-spel. Jag har kört mycket DayZ, ja. Då kör vi DayZ. Favorit survival-spel of all time. Måste jag nog ändå säga Valheim just nu, för jag har kört så otroligt mycket och uppskattar fortfarande. Jag körde det här senast, hade upp en server för nu under nyår och har kört det igenom igen och det är så här, det är bara mysigt, det är gött, det är asroligt att spela tillsammans. Men jag har kört ganska mycket survivalspel, alltså jag har ju grottat ner mig i många olika survivalspel och det beror lite på vad man är sugen på just nu. De jag är sugna på att testa just nu, det är Enshrouded då, som jag har varit mycket snack om. Vad liknar det? Det är väl medieval, mycket fokus på byggandet, ska vara jättebra. Och sen har vi ju nya Nightingale, vilket ser otroligt bra ut och där har jag faktiskt hållit mig undan lite. Jag har sett lite in-game-bilder och sådär. Blivit intrigued över hur liksom processen har fungerat med att man genererar en ny värld och att man har liksom en hemvärld och sen att man utforskar väldigt mycket steampunk-känsla i det spelet. Och det ser också riktigt intressant ut. Intressant ju. Jag tyckte, innan körde jag mycket Rust.
Och det tyckte jag var jävligt roligt, men det är så svettigt och folk är så duktiga på Rust. Okej, okay, jag måste bara flika in. Vadå? V Rising, är det survival-spel? Verkligen? V Rising? Vilket är det nu igen? Det är det Petra jobbar på. Aha. She's gonna be mad now. Mm. Är det det hon promotar här nu? Ja, jag håller på att promota grejer. Men vadå? Ja, det kanske är ett survival-spel. I don't know. Jag har inte spelat det. Men ja, alltså, du vet ju, jag har ju liksom spenderat 100 timmar i V-Rising, så det är obviously ett bra spel. Och vi har ju kört kört mycket. Vi hade ju också en server på typ Inet, eller var det Ruthless, jag kommer inte ihåg. Men ja, vi hade en server när de hade sitt nya DLC för V-Rising. Och den var fan full, många, alltså den var typ full i en månad. Alltså. Det var många som köpte V-Rising. Nej, men jag gillar som sagt Rust. Sen är jag och min polare, vi tycker det är kul att testa nya spel, så vi har kört ett spel som heter Skam. Ja, just det. Ja. Och det nu är lite wonky, men och det är så här, det är inte jättebra. Är det inte det ryska typ krigsfångspelet? Ja, jag tror det. Man, ja. Man har någon jäkla konstigt dött på sig så här från början. Men det har varit rätt kul, det har vi ändå kört rätt mycket. Ja. Vi har kört DayZ också i sån här. Men jag tycker aldrig att man kommer någonstans i DayZ av de serverna vi har köpt. Jag tror man måste hitta en bra server. Vi hade en server som vi spelade på med mina polare och vi hade spenderat kanske 50 timmar eller någonting. Mm. Och sen började adminen fuska. Han hade VH och vi bara så här, dude, du är admin liksom. Så gick vi in och typ så var lack på hans Discord, blev bannad överallt. Så jävla gött. Men Skam, det måste vara gammalt nu. Jag vet inte, det känns gammalt när man spelar det. Ja. Men jag gillade faktiskt hur man bygger där liksom, hur vi byggde basen och allt sånt. Det var rätt kul. Vi hade en liten dunge där vid skogen, vi hade byggt vår asbra bas liksom. Och jag höll det typ i en vecka eller någonting. Och du vet såhär, vi har spelat så jäkla mycket. Och så bara kom in en dag och bara raidade. Man bara, åh, det är så bra vila. Exakt, grejer. Soft survival, det är V-Rising. Ja, men jag håller med. Är det så det är alltså? Ja, det är soft. Helt. Men jag med, för jag tycker det är väldigt kul. Och så såhär, har du kört mycket Rust eller? Ja, Rust har jag kört mycket. Jag har ju kört Rust från, liksom, från början verkligen. Ah. När det var. Jag kommer typ knappt ihåg hur det var. De har ju verkligen utvecklat det från liksom early access till vad det är nu. Vilket det måste jag verkligen ge dem. Facepunch gör ett otroligt bra jobb med det spelet. Men det är också lite väldigt mycket server, beroende på vilken server du hoppar in på. Jag har också haft en egen server på Rust. Jag menar, där kan man ju köra allt ifrån liksom PvE till PvP till rena game modes. Det är som många Facepunch-spel, det är ju de som gjorde Garry's Mod också bland annat. Ja! De kör ju mycket liksom på modding-communityt, vilket jag tycker de gör helt rätt i. Så att, det är det som får spelen att leva länge liksom. Ja. Och det är kul när tillverkare förstår det. Fake-kunder, någon som skrev. Ja, nej, men det börjar droppa in lite folk här nu i butiken. Så det är kul att se. Det var väldigt tomt. North Korean fake-shop. De var såhär, Vi har bara så anställd folk som går hit. I need for the win. Ja. Nej, men det finns många. Men så att, ja, de jag är inne på just nu, det är Enshrouded och Nightingale. Och nästa blir definitivt Enshrouded. Jag är så svårt att splittra mitt fokus mellan två survival-spel. Så vi får se hur det går här med Palworld och Enshrouded samtidigt. Det är, it is what it is. Jag kör bara Fortnite nu faktiskt. Och jag önskar att jag kunde säga det ironiskt, men det är min menade. What? Jag och min polare, vi 100% menade. Och nu har blivit så får vi med fler folk på det också. Så det är farligare sen nu. Men no build. No build, för jag är fortfarande över 20, tänkte jag säga. Men Du hinner inte med liksom. Jag hänger inte med. Det finns absolut så här. Man kan ju säga, tyvärr är ju Ninja asduktig fortfarande på det. Nej, det är det. Så jag kan inte säga att säga. Att det är därför jag inte är så build. Men det är väl också så här, vad man är van vid. Liksom, har man spelat det från dag ett och är van vid det så sitter ju muskelminnet. Jag har börjat spela lite Sea of Thieves igen. Oh. Satt och snackade med det igår kväll med polaren om. Det finns ett sånt här knep att du kan droppa ner kistan på marken, börja springa och plocka upp den. Vilket gör att du kan flytta loot snabbare. Oh. Och jag har inte kört Sea of Thieves på, I don't know, ett år aktivt liksom. Och det är bara så här. Sitter i muskelminnet med en gång, så bara sa du vet, så här, man springer framåt, droppar kistan, tittar ner med musen, plockar upp den, droppar, springer, och du vet så här, det är helt galet. Alltså, Sea of Thieves är fantastiskt.
Och det har ju blivit mycket bättre. Det har blivit så mycket mer content. Ja, när jag spelade för kanske, ja, men jag spelade kanske för ett halvår sedan. Mer igen liksom. Har det blivit ännu mer nu? Ja, alltså det är helt galet. De är, det är ju season 11 nu och det senaste är att du kan typ åka under vatten och skit och det är liksom... Ja, det är väldigt, väldigt är mycket content. Det är kul att de inte gav upp på det. För att det är, alltså mekaniken från första början när man körde det var fantastisk. Alltså det var som Black Flag liksom. Många som bara sa, är det en fake-butik eller vad är det som... Vi har green screen. Ja. Det är kanske det folk tror. Men det ser faktiskt, det är väldigt bra fokus här. Det hade varit sjukt om det var så pre-recorded liksom. Men vad tycker ni om kvaliteten på bilden? Vi kör Facecam Pro just nu och jag tycker ändå den fungerar riktigt bra. Det är så sjösjuk av Sea of Thieves. Ja, det blir Särman också. Han kan inte spela det. För vi vet att han blir sjösjuk. Ja, men han blir det. Ja, alltså i spelet. Så det var någon gång när vi hade en Sea of Thieves-stream så skulle han spela lite innan. Uh-huh. Och så typ så kom han ut ur studion helt likeblek. Och så bara så satt han sig ner i soffan och bara såhär, hur är det? Bara, jag är så jävla sjösjuk. Oh, herregud, det är ett spel liksom. Det är nu nästa nivå liksom. Lite vidvinkel, men okej. Okay. Ja, nej men så är det. Så är det. Ja, men det är klart, den är lite vidvinkel, men jag gillar det med facecamen just när man gör såna här typer av livestreams out in the open, för då får du med mycket och du behöver inte liksom ha en jättedistans mellan dig och kameran. Nej. Så det är ganska nice faktiskt. Ja, men precis. Det kommer vara temat hela livestreamen, så här green screen och AI-butik. Hör ni inte liksom bakgrunden? Men det har vi också lagt in på den. Ja, just det. Vi har lagt in så bakgrundsbrus. Jag tänker aldrig gå bak där, för jag vill inte köra effekten. Nej, det är... Ja, den är intressant. Vi kan ju höja... Det höjer oss lite så. Jag går bak. För att ni ska se. Ja, just det. Så man kan se. Får jag sitta och prata här för mig själv. Som ett riktigt mango. Men... Du får ställa dig upp och gå runt. Ja, men nej, jag får inte gå runt. Det är alldeles för jobbigt. Sånt håller inte jag på med. Men du får fråga... Ja, nu är det ju tjejer. Nu kanske inte ska gå störa våra kollegor som har fullt upp. Men sen får vi störa dem. Mm. Och dra med dem hit så får de förklara hur sin dag har varit. Ja. Det känns som att det har varit lugnt idag. Men ja, det har varit ganska lugnt. Ja, det var ganska lugnt när jag varit nere här och preppat faktiskt. Ja. Men det går ju lite upp och ner. Mm. Och så är det en lunchrush och sen kommer ruschen. Ja, det är lite sjukt tycker jag. Att det ändå fortfarande är en sån... Det är vanligt. För det märker jag ofta själv när jag ibland är nere på lunchen får hämta någonting eller köpa någonting. Så bara hopp, ja, nej, men då är jag fast här i 15 minuter liksom, för det är så jäkla mycket folk. Vilket roligt så. Nej, men inga drops idag, men vi kommer köra lite specialtävlingar. Så... Än så länge skulle jag säga att hörlurar från Logitech verkar vara det folk vill vinna mest. Men vi har lite fläktar, vi har lite chassin, vi har lite tangentbord från Mountain som vi kan tävla ut. Så att ni får skriva helt enkelt om ni är lite sugna på att dagens vinst ska landa i. Så kommer vi lösa det. Vinner man butiken i dagens giveaway? Eller så skulle vi kunna göra så att den som vinner får bestämma helt enkelt. Ja. Vad tror ni om det? Det är så ändå fair game. Ja. Så mejlar jag bara så, men vad, det här är liksom, det är tre alternativen. Så får man liksom, ja, man får inte välja helt fritt, obviously. Inne i säppelrummet. Ja, alltså. Här är grafikkort och grejer. Det är som en sån på bingolotto när man var liten så kunde man som barn springa in i en sån här bur med massa Lego och skit. What? Och så kunde man typ plocka åt sig så mycket. Ni som är gamla och gamla, ni får förklara, men... Det kommer inte ihåg vad det hette. Och sen var det att jag var livrädd att för att det skulle vara jag som var där för att typ grindarna stängdes så småningom. Oj. Så du kunde bli inlåst där. Ja, men det är så här, helt galet. Och så du skulle ta det som en sån här som åker upp med pengar. Ja, men jag vagt minne av det så jag kommer inte ens ihåg om det var det bingolotto och det var det. Jag är lite osäker alltså. Det är... Nej. Om vi ska tävla ut, det är en bra idé av TCOs faktiskt. Att vi, så, de får välja mellan ett andra generationens skärmskydd för iPad. Andra generationens? Vi hade ju det en gång. Va? Ja, vi hade en sån, med Petra hade vi en sån livestream, det var typ lagerrensningslivestream, så lagerrensade vi sample-rummet också. Och det var ju typ så,
alltså iPad-skydd för liksom andra generationens iPad. Det var typ så någon liksom, men bara så sjukt udda saker och bara så här, vi täller ut allt. Lika bra. Bingolotto var någon skrev. Ja, det var Bingolotto va? Ja. Hur kommer det sig att ni inte har Pokémon-kort? Jag för mig att det var... Fan, jag hade någon diskussion med det med inköp. Mm. Jag får återkomma. Skriv på Discord. Så... Säljer webbarna nu? Det tror jag inte. Jag är lite osäker. Vilka säljer Pokémon-kort egentligen? Det är inte så många. Det är bleka. Tänker. Hot Wheels hade varit coolt att sälja. Ja, det är det. Fan vad coolt. Min polare har sån... Jag har en polare som håller på att ha massa sådana. Ja. Och en annan som köpte den speciella vita. Det är typ en artist som har typ varit med och gjort den och så typ upp en lukten. Så han har det som en display. Jaha, eller alltså... En custom made Hot Wheels liksom. Jaha. I samarbete med Hot Wheels så är den här artisten gjort någonting. Att det fortfarande är en grej är ju helt... Jag fattar ingenting. Ja, verkligen. Säljer ni tv-apparaten i affären eller är det bara stora skärmar? Det är bara stora skärmar bakom ryggen på mig. Det är, jag skulle säga att den största är... Nej, men det är inte så stora. Det är nog 32-tum som är den största om ens det. Ja. Lite osäker om jag ska vara ärlig. Som är just här, ja. Ser ut som det. Ja, webballen finns ju inte kvar i Sifon längre. Eller, precis. De är bara kvar i Nordstan, tror jag. Ja. I Göteborg? Ja, i Göteborg, ja. Ja. Så är det. Till höger om kameran är en stor tv. Ja, jo, väldigt mycket till höger så är det en stor tv. Ja, men den är 98 tum den tvn. Nej, inte den där bakom. Är de? Ja, den ja. Men de är 85 de som är bakom kassan. De är bara 85. Ja, små. Varma är de också. Ja. Nej, men vi gör så. Ni får bestämma pris så kommer jag skriva en lista med saker. Så får man välja själv helt enkelt bland lite olika exempel. För jag är lite så beslutsångest idag. Och ni vet hur jag är med beslutsångest, då blir det aldrig bra. Det är min stora... Hade jag haft ett sånt eget Pokémon-kort så hade det min största minus hade varit beslutsångest. Det hade varit liksom så... trade-off. Ja, så. Och den bästa hade varit typ bra på att sno saker. Ja. Bara gå runt och sno saker. Ni får ju bara ställa att de stänger här. Är det Emanuel? Är det vår Emanuel som skriver Blood vs. Crips eller är det blå? Ja, nej, det tror jag inte. Det tror jag verkligen inte. Jag tänkte det var sjukt. Vad var det jag tänkte på? Det var något spel. Ja, det är sak samma. Jag kommer på det senare. Vad säljer ni mest för produkter i butiken? Topp 5-lista mellan tummen och pekfinger. Du borde väl ha koll på det. Du har ju jobbat i butik. Tryckluft. Tryckluft. Och kassar. Ja, men. Men helt ärligt, folk går inte in i butiken och köper kassar. Jo, de är så jävla populära. Bara kassarna. Nej, nu får du ge. Men det är tryckluft, är jag rätt säker på. Du får ju bra svar här nu. Men detta, jag har ju statistik från 3 år sedan. Ja, men köp det. Men jag minns knappt. Jag vill vara tryckluft, vet jag. Tryckluft, ja. Och sen typ om det är en populär skärm, typ LG 850, när den var populär. Ja. Då ställer de väldigt bra. Den är bra pris. Ja, men det kan jag tänka mig. Nu behöver jag fundera. Vi måste ju ha någon från butiken här och svara på de här. Ja, men jag tänker, ska du gå bakom kassan och se om du kan få tag på någon? Bara jag lämna micken här. Ja, jag tänker det. Kör jag. Men okej, jag vill gå tillbaka till Bingolotto-grejen. Vad hette den? Vad hette den här Bingolotto-grejen? Jag var inte född, okej. Okay. Nej, jag vet. Du vet ju inte. Men det känns ändå som att jag behöver veta. Jag behöver veta vad det hette för någonting. Vem som hade det. Hur det fungerade. Jag behöver veta allting. Bingoslottet. Heter det Bingoslottet? Det är sjukt. Nej, vi säljer inga pingvinstänger i butik. Vi ger inte ens bort dem. Eller ibland har vi haft butiksevent har vi gjort det. Men så spontant så är det ingenting som vi gör. Utan det är endast att man får det ibland när vi skickar paketen då. Sallat om till säljare på Elgiganten. Vad menar du? Ser ut som en Elgiganten gubbe eller? Hej hej. Micke Molin så. Ja. Så är det. Alltså, får du precis ja, to be fair, jag får bara utskällningar när jag går in här. Jag gör massa dumma grejer. Det var något år som jag var nere här och skulle hämta en produkt till en intern vinst på som hade ett stort event på Inet. Och då gick jag bara in och hämtade den och det blev ett jävla liv för då blev det fel i lagersystemen med att det diffade då produkter och sådär. Och så fanns det en liten, hade de övervakningskameror, det fanns en liten bild där på mig när jag tog saker. Ja, så är det.
Vad är det för tävling? Vad vinner man för någonting? Man kommer ju få vinna lite vad... Jag kommer lista lite produkter, så om man vinner så kommer du få ett mail utav mig och så kommer du kunna bestämma själv. Och det kommer vara liksom... jag kommer ha en Mountain-tangentbord, ett Logitech-headset, något slags chassi, fläktar, mus. Ja, lite gott och blandat, så får man själv välja det som man behöver. Jag tror det blir bäst så. Det är kanske någonting vi borde börja med mer och mer när vi har liksom en stor pool utav samples så att man själv får välja så att man vinner någonting som man behöver, så att det inte bara blir att typ så, vad vet jag, ja, du vann och så vann du ett chassi och så har du inget behov utav det. Lite pick and choose, ja, men exakt. Det låter bra. Men okej, nu får vi, ska se här. Laga mat, lyssna på Molin är bra. Bra torsdag. Ja, men det är kul att höra någon. Ska vi se här. Molin, vad är det för portar på baksidan av ThinkBooken? Det är två USB-A och en strömadapter. Som är för Lenovo då. Men, nej, jag tänker inte äta Foco Fant. Men jag skickar med det Foco Fant till Foco Fant... smaken på livestream på pingvinstången. Så att du kan käka när den driva. Inte jag. I ain't gonna do it. Men det var någon som skrev, jag fattar fortfarande inte referensen om Elgiganten. Det får du klargöra i chatten här. Så. Ja, men vi kommer säkert köra Malmö igen och vi kommer säkert köra Stockholm igen, så att no worries. Och jag försöker göra ett schema nu för i alla fall en månad framöver så att ni vet lite. Men det som är kommande livestreams framöver, så nästa vecka är det Samsung och då kommer vi ha en Samsung-rep på plats som kommer snacka lite om nya S24 bland annat. Och vi kommer även då tävla ut S24. Förhoppningsvis så kommer vi även att köra drops, men det är inte helt spikat ännu. Veckan därpå så kommer vi ha en specialare med Nvidia och kanske Asus. Vi kommer ha med oss Backe som kommer förklara lite vad heter det, om de nya superkorten. Vem de är till för och vad de har fått för reviews och sådär. Och eventuellt kommer vi ha lite drops då också. Och sen har vi en livestream spikad i mars. Tillsammans med Fractal Design som kanske kommer med någon ny produkt som vi kanske ska testa på plats. Så att det är nice. Oj, här har det kommit mycket grejer. Vad dricker du kväll? Jag dricker en Fanti Zero faktiskt. Väldigt god, väldigt god. Jag såg en elektronikbutik istället för Streamstudion. Glömde bort att den finns. Vi har inte så många butiker, men vi har ju fyra stycken butiker. Vi har Sifon, Ringen här i Göteborg och sen har vi en i Malmö och en på Sveavägen i Stockholm. Så jag har där man varit, på allihopa. Jag har även varit på gamla Stockholmsbutiken, gamla Sifo-butiken och gamla Ringen-butiken. Inte varit på den på Backaplanen, eller på att säga. Barkaby hette den gamla i Stockholm. Men den har jag inte varit i faktiskt. Ja, så är det. Fick du tag på någon som ville vara med? Jag har fiskat. Du har fiskat? Och de kommer. Ja, vad bra. De kan kommer. Besvara på alla våra frågor. Alla våra. Det är det de är nervösa för. Men vad vill ni betala i, vad fan, note to self, Molin är gammal. Bara vad är det ni har pratat om här? Vi snackade lite om, det var någon som skrev, det var så ovant att se liksom den här livestreamen inte i våran studio. Typ nästan glömde av att vi har butiker. Jag bara, vi har ju ett par stycken. Och så rabblade upp de som jag har varit i. Och det har varit så, ja, men gamla Sifo-butiken, denna Sifo-butiken, gamla Ringön, nya Ringön, Malmö, Hötorget och Sveavägen. Du har inte varit Barkarby? Jag har fortfarande inte varit i Malmöbutiken. Det är lite sjukt. Det är ändå sjukt. Det är den enda butiken jag inte varit på än. Ja. Annars har jag varit på de andra. Barkarby var nice. Testade VR där. Men Barkarby hade en jävligt trevlig butik. Jag gillade, utifrån det jag har sett så gillade jag verkligen konceptet. Tyvärr var, jag tror att vi var där, vi etablerade oss där för tidigt och vi var liksom inte där folk var, utan det var typ som baksida av Barkarby City liksom. Så här. Jag har så dålig koll på det här i Stockholm, var det låg någonstans som sagt. Men Hötorget, då var vi ändå rätt centralt. Ja. Mm, det var inte, vi var inte så långt egentligen. Ja. Vi kommer inte ha, vi kommer inte öppna upp några nya butiker. Det är inte någonting som ligger på kartan just nu i alla fall.
Just det, Uddevall hade vi butiker också. Den stängde vi ner. Torp, ja. 2018 tror jag. Mm. Butik, eller skylten togs bort förra året tror jag. Ja, den togs bort många om och en. Till slut. Var det vi som fick göra det? Nej, jag vet inte. Nej. Vi hade tjatat på den länge, vet jag. Det är ju gamla loggan som var uppe jättelänge. Jag var uppe där för 2 år sedan och då var den kvar. Och jag tänkte, men det här är sjukt. Men det var hela min hela tiden att de inte tog bort den. Herregud. Men förra året när jag åkte den här vägen, då såg jag faktiskt den här borta. Ja. Så det var sjukt. För att det var en ny butik där då. Nej, Malmö är ju inte sämst. Jag tycker Malmö-gubbarna är syntrevliga. Vilken butik är bäst störst? Den största är ju nog ändå Sifo-butiken. Ja, definitivt. Och sen skulle jag säga att men jag gillar Sveavägen. Den är lite cramped. Mm. Men de har ju, det är ju en väldigt fin eventyta likt som vi har här i Sifon. Och sen så är det mycket, men så här, den är stor bakom liksom. Den är väldigt, en väldigt stor butik, fast själva butiksytan är inte så stor. Nej. Så den är stor för att vara där. Ja, så men, centralt liksom. Ja, men jag gillar, jag brukar ju vara där ganska mycket när jag är i Stockholm. Och mysigt att gå ner. Vi har en liten, vår egna källare där som man kan gå ner i och sätta sig och ta en kopp kaffe. Bakom har det varit. Va? Har du bara varit i butiken? Ja. What? Men jag hade varit där för business. Ja, men det får ju, jag har bara varit där privat. Ja, men du får ju gå dit. Och så typ kände jag ingen. Jag visste några som jag var där som jag hälsade på. Ja, ja. Men jag ville jag bara, gabbe här eller? Jag bara, nej, okej. Vad tävlar jag om med den nuvarande tävlingen? Det kommer vara upp till dig. Du kommer få en lista utav grejer. Mm-hmm. Så om man vinner så får man en lista av grejer och så kommer man få välja. Det är som att du är din vinst är välkommen till butiken. Ja. Du har saker du får välja. Exakt. Det är tema. Vi har ett tema. Om ni orkar kan ni gå in lite på för- och nackdelar med fysiska och internetbutik. Absolut. Den självklara fördelen med butiker skulle jag säga är ju att kunna se produkter in real life. Kunna känna och klämma på produkter. Mm. Det är ju en stor skillnad. Jag skulle säga att det blir en större och större skillnad för till exempel tangentbord, stolar, skärmar, headsets också beroende på vad man gillar. Och det blir väl en annan feel när man får hjälp av en människa face to face och man får rådgivning face to face. Där måste jag ändå säga att det skiljer sig inte så stor skillnad från vår internetupplevelse och butiksupplevelse. Nej. För vi har väldigt bra responstider och vi har väldigt duktiga personer både i butik och online då på kundservice. Precis. Nackdelen med butik är väl liksom att det är svårt att få det att gå runt. Det är klart att det är inte lika mycket folk som kanske besöker butiker längre. Och det kostar ändå att hyra lokal och så vidare och så vidare. Mm. Och sen ja, det är typ det. Ja. Vill ha mer, så här, om man tänker så här, generellt har man ju mer på webben. Jag tänker på i lagermässigt. Så det kan också vara en nackdel så att nu har vi rätt bra här liksom med de mesta produkterna. Men såklart det är en grej också. De populäraste, precis. Ja, och det som var en grej för många år sedan var väl också leveranstider. Men det tycker jag ändå att Ident var ganska snabba med att vara snabba med, helt enkelt. Ja, alltså, men tidigt så var vi snabba med snabba leveranser. Så men när jag började på Ident så var det ju redan då liksom nästa dag var ju liksom vanligt att du fick. Mm. Så att jag menar då blir den här gränsen liksom att hämta någonting i butik. Alltså, så här, antingen så hämtar du i butik liksom efter jobbet eller så väntar du bara till nästa vardag och så får du den hemlevererad. Ja, det är en stor grej. Och det är vi väldigt stolta över att vi kan ge den servicen och att vi har gratis frakt också. Att det är ingen extra kostnad att du behöver lägga på det. Ja, det har jag sagt. Simon, kom ner till Malmöbutiken så drar vi varsin öl eller två. Här, kolla. Boom. Vem? Divan. Eller Aspra. Absolut. Vi var ju nere under Malmö... vilken var det? Malmö, Malmö Week Festival. Ja, Week Festival. Malmö Game Week Festival. Game Week Festival. Så var jag och Molin nere. Och då satt vi... Butik. Nej, vi kallade dit. Men då drog vi till Kappa Bar och så satt vi och köpte med dem från butiken. De har vi träffat flera gånger. Ja. De är skitgoda. Men vad var det jag tänkte på? Det är, jo, men Nomel i chatten, han bjöd mig faktiskt på en bärs när jag var nere i Malmö för 2 år sedan på Malmöfestivalen.
Malmöfestivalen. Man kanske kan få tag i några fyra stycken som kan bjuda mig på bärs. Då är jag nöjd efter fyra bärs. Så är det gratis liksom. Inet är ju för fan snabbare än Fantomen. Ja. Inet har haft marknadsledande leveranstider så länge jag... Ja, men exakt. Och det är ändå en grej som jag kommer ihåg. När jag var liten så var det ju liksom så här... Då kunde man ju också handla på webben, men man ville nästan handla i butiken eller i alla fall lägga orden i butiken så att man fick produkten snabbare. Ja. Och jag ser det fortfarande att det är många som typ så lever kvar i det. Oh. Bland annat mycket på Sveaklockor där de säger att det är skönt att liksom kunna hämta i butik. Och så blir det så här, ja men det är typ snabbare ibland att legit lägga en order och ibland kan du få det till och med samma dag liksom, och gå tur. Det är ju liksom helt insane. Och vissa dagen efter på en lördag liksom. Det är beroende på var man bor naturligtvis. Men vissa butiker har ju väldigt... jag blir nästan chockad vissa stora butiker som har dåliga leveransdatum. Ja. Jag beställer på en onsdag och det är så här, den kommer komma nästa vecka. Ja, nej, men även nästan onsdag klockan 3 liksom. Ja. Och så kommer den komma på tisdag nästa vecka. Jag blir chockad. För jag vet att vi kan göra det så bra. Och då är det typ man beställer en bok. Man bara, hur? Hur är det möjligt? Ja, det är 3-5 arbetsdagar. Intressant. Otroligt. Ska se här. Tjenare och god fortsättning sedan vi sist sågs i nät. Och såklart chattmaffian. Skål alla. Trevligt att du är här igen. Trevligt att ni alla är här igen. Och sitter, det är ju en liten special livestream där vi inte har något direkt så. Någon agenda eller liknande, utan det är väldigt så. Det är att vi sitter här i en butik. Och ni får helt enkelt ställa vad ni vill höra för någonting, vad vi ska snacka om. Vi har ju inte haft, vi har ju precis haft CES, så att det är ju liksom mycket nyheter där. Och vi har haft Nvidia Super-releasen. Och där, den har fått lite blandat, känns som. Jag tycker det är intressant, för det är många som... Det är ju bra kort, men man kanske inte är helt nöjd med priset. Samtidigt som det var en bra liksom, lansering och det har sålt på bra. Och det där är alltid svårt. Liksom, det är så svårt att ge en liksom, objektiv syn som en återförsäljare. Ja. Liksom. Alltså, så här, vi ska ju sälja kort. Liksom. Ja. Eller så här, de kommer med nya kort och vi vill sälja dem. Nej, men för min del blir det väl lite så här. Jag tycker ändå genuint att de presterar bra. Sen beror det lite på vad man är själv är för behov utav. Liksom. Ja. Alltså, så här, sitter du på ett gammalt... 970-kort, ja, men det är klart att då är det mycket som är liksom en... Välkommen in! Välkommen! Är den på då? Den är på, den är redo. Ta dig en monster, slår du ner. Ta en monster. Här har du micken också. Är du redo? Hallå, välkommen. Hej. Där är kameran. Där är kameran. Berätta, nu får du berätta. Vem är du? Vad gör du på Inet? Du måste inte hålla nära. Så. Jag är inte så van. Nej, det är okej. Det är därför vi är här. Jag är rådgivare på Inet i Sikon. Ja. Och jag har jobbat här inte så länge. Men trivs som fisken i vattnet. Ja. Härligt. Nice. Kul att höra. Vi hade en, nu kommer det, gjorde han en namnskylt på sig. Vår skånsk göteborgare. Ja, precis. Ja. Jag försöker acklimera dialekten. Så. Ja, men berätta. När flyttade du hit? Flyttade 2021, 2022 ungefär. Ah, okay. Och bott här sedan dess. Illa Göteborg. Trivs som fan. Bra mix mellan Malmö och Stockholm egentligen, tycker jag. Ja. Har det bästa från båda städerna, tycker jag. Ja, fint att höra. Number one. Vi fick en fråga innan som var, vad är liksom så, spontant, vilken är liksom den produkt som säljer mest, topp 5? Mm. Oj. Simon sa tryckluft. Ja, det måste det vara. Men utöver de här förbrukningsvarorna. Påsarna. Det är statistik. Det är inte så att de går in i butiken och bara, du tjena, jag skulle vilja ha 2 påsar. Jo, våra påsar är så populära. Nej. Typ gamla loggan drar fortfarande på. Ja, vi har inte sånt ut dem. Så det. Nej, men jag skulle väl säga att Superlighten säljs mycket. Hårddiska, externa. Och vad mer? Att det fortfarande är liksom så pass populärt, externa hårddiskar. Ja, alltså så här för backups och bara allmän lagring. Ja. Så, ja. Ah, okay. Skulle vi säga också att, vad heter den? Arctic Liquid Cooling Freezer. Ja, alltså, 240. Ja, alltså det är ju en kundfavorit liksom. Ja. Det är det. Den det är ju typ bäst på, eller den är väl bäst på marknaden. Så att för pris till prestanda, tror jag definitivt. Ja, ja faktiskt. Och du vill ha en massa RGB och grejer, för det är inte det på den, va? Ja, den är inte så estetisk, är den inte. Nej. Men alltså, prestanda, liksom. För prestandan och prestanda. De pengarna, så absolut. That's the deal. Bästa streamingkameran, vad skulle ni säga? Oj gud, jag har inte kollat alls.
Ja, oh, nej, det du koll på. Jag har streamcam med själv Logitech, men det är bara det beror lite på vad man gillar för någonting. Men jag skulle säga, vi kör ju med en Facecam Pro just nu och den är extremt bra, men kostar därefter också. Och annars så köper de klassiska, jag menar Streamplify har väldigt bra insteg. Vanliga Elgato Facecam är superbra också. Så det beror lite på vart man vill lägga sig i prisklassen, men vill man ha det bästa så, och att det ska vara liksom en webbkamera, så är det Facecam Pro. Och efter det så är det ju systemkamera som gäller. Ja. Mm. Ja, den kostar mycket. Så är det. Men jag tänkte, har du någon produkt som är din så här go-to, som det är så kul att hjälpa en kund med? Shit. Shit. Ja. Nej, men... Nej. Vad är det ditt? Är det ditt? Nej. Fan, inte igen. Nej. Ja, det har varit det är en grej. Ja, det är en grej. Det kom Fedora kan ni. Det är jävla dumt. Jo, nu kommer Fedora lite loss. Nej. Det är det. Ja. Det var den förra gången vi körde en livestream i Stockholm. Ja, det var du som beställde då. Nej, jag bara så fan vad fult att någon har beställt Fedora och sen klickade i huvudet bara så här. Jaha. There we go again. Det hände förra gången då kom han, då kom Fedora gubben hit och bara åh, Molin är bara så här, ja det och du hade inte beställt det. Ja, jo, det streamen har gjort det. Ska vi se. Och en från Market också. Och herregud. Ja, det är klart att det är DJ demo. Är det filmjölk igen eller? Vad är det? En gurka. Nice. Ja, nice. Jag kommer ta med mig den hem. Kvarg. Oh. Kvarg? Ja, fan vad det är. Nice. Men chokladsmak eller? Ja, någon sån här italiensk glass. Oj. Okej. En banan för varje man. Ja, all right. Fint. Perfekt. Ja, fint. Det hade man ändå packat in liksom. Så har vi här då? Inom bullen eller någonting? Två bagels. Det här känns som att det, lite random. Det känns alltså... som att det kommer spåra nu. Det gjorde vi förra gången. Nice. Bra val. Jag har lagt pengar på det här. Vad fan det är? Ja, nej, det här. Fortsätt. Keep it coming. Ja. Men, vad är ni sugna på liksom? Men jag tar en sån här. Alltså spontant. De såg jättegod ut ju. Jag är inte... Jäv... De är för fan frysta. Ja. Ja, alltså när det är... Oj, jag känner på här. Jävlar. Nu har jag sagt att jag ska ha den, så att jag får ju liksom sätta på den någonting. Värma upp den här. Ja, inget toapapper är dåligt. Ja, det är... Tack för det. Kostade 180 spänn, men lätt värt det. Tack, DJ Demo. Tack för nice. Presenterna. När vi inte tar emot donationer på streams, det är så här vi gör det. Snälla, skicka med. Jag tror det ska vara något samband mellan gurkan, bananerna och bageln. Har vi kört någonting kanske? Och kanske. Vargen. En pasta, ja. Det var roligt. Du trycker nu den för att ja, men jag tänker, den var ändå god. Den ser god ut. Ja, jag är inte den som är den. 180 herregud. Spänn för det, herrejävlar. Ja, men det går bra för Fedora nu. Vi får se här. Så jävla oklart det kommer. Ja. Jag får som nightmare, så jag kommer ihåg när det hände första gången. Jag var så jävla obekväm. Då livestreamade vi precis vid ingången. Sen kom vi verkligen in och bara så... Oj! Tjena, eller Fedora. Så jag bara... Men ni har ju klippat det. Det finns på Twitch. Ja, det finns klipp på Twitch. Vilka tråkiga varor. Nej, men du får ju... Men det vill jag också veta. Var det en fryst bagel du hade beställt, eller var det bara det vi fick liksom? Eller blev det fryst? Ja, det kan ju mycket väl vara så faktiskt. För Fedora Market, är inte det här borta vid XXL? Jag tror det är ganska nära. Ja. Jag har beställt någon gång hem. Jag bor runt hörnet. Så att, jag tror det är vid XXL du vet där bara. Ja. Faktiskt. Ja, det tog bara typ 5-10 minuter alltså. Så att, tror det rätt nära. Sjukt. Så jag skulle inte sagt det. Nej, men det kan vi. Vi kommer komma hela så här Hello Fresh matkasse och skit. Vi kan ha en giveaway på pastan. Ja. Det är ändå torrbara. Det är ändå Barilla. Ja, herregud. Ja, vi kommer ha en tävling där vi... Ja, du får fan... Du får dra. Jag sitter och käkar nu. Vi kommer ha en tävling där du som vinner kommer få välja vad du vill vinna av några produkter som vi har då i vårt sampelförråd. Helt enkelt. Du kan inte välja R, du kan inte välja mellan allt.
Men vi kommer ha några goda grejer. Det skulle vara en normal bagel, tydligen. Men vi fick en fryst. Det skulle vara en helt normal bagel. Men vad fan, det får du ju... DJ. Det får du ju klaga. Du får ju skicka in och säga så att det här är inte okej. Okay. Få tillbaka alla pengar. Han kommer tillbaka här nu bara, ursäkta, klagomål på bagel. Här har du halvväten. Åh gud, jag tror det är till. Det är så det där returpolicy funkar. Ja, nej. Folk har hugga paket hela. Ja. Oh. Hur ser schemat ut? Vi har faktiskt inget schema. Jag tänker att vi kör tills butiken stänger. Ja, vi gör det. Schemat. Ja. Mm. Vi kör till stängningen helt enkelt. Den var ganska god faktiskt. Barilla pasta designad med... Den var ju lite kostig. Lite kall. Ja, men lite konstigt att käka kall. Men jag kan ändå uppskatta. Det butiken stänger 19. Fake, fake det bagel. Ja. För den är så jävla perfekt. Oh, jävlar. Brödsmör. Smör. Ta på bröda ner hela butiken. Vad fan det är. Ja, jag vet inte. Jag försöker... Ska jag gå och micka den? Nej, men vad fan. De vill ju ändå att vi mickar den. Nej, men nu har jag käkat. Nu har jag börjat käka den. Han har börjat. Bryter av bit by bit. Men då får man? Om man beställer bagel så är det väl normalt att man får en färsk. Right. Ja, jag tänker också det, om det inte står att det är en påse med frysta bagel. Ja, annars står det ju fryst bagel liksom. Man ska ju inte behöva... Men de har för kallt där kanske, där de har dem. Ja. De ska nog inte vara frysta. Man ska vara rejält hungrig. Då ska vi Jennifer. Jennifer? Ja, men jag... Så ja. Det var länge sedan jag käkade. Jag käkade inte så mycket. Jag gjorde det misstaget och tog en liten matlåda och så tänkte jag, men jag får nog plats med mycket där. Nej, det fick jag inte. And I'm a big guy. Ja, jag käkade ärtsoppa. Nej, är det till? Nej, det kunde inte komma in med en dator eller en påse eller någonting. Alla kommer nu vara så. Ja. Jag blir så nervös. Folk kommer in med saker nu. Men just det, min fråga var ju, vad är det roligaste att hjälpa kunder med? Oj, det är nog... Jag tycker nog inte det. Det bästa känslan är ju när man gör någonting... när man gör någonting, till exempel, oftast hjälpa liksom en gamling, skulle jag säga. Ja. Den är god. Ja, alltså det blir liksom så här personligt givande. Inte just för liksom... Det blir liksom, man får det här verkligen tacket. Hur mycket ska jag betala brukar man få höra ofta. Mm. När man bara gjort någonting snabbt, så här, typ logga in på Facebook åt dem. Ja. Och så bara säger jag liksom, ett leende. Och så blir de blir så här varma och mysiga. Så brukar man få liksom, någon fika eller så här. Det är absolut bästa känslan skulle jag säga. Det är det som sitter liksom. Ja, nej men verkligen. Det är mysigt är det liksom. Sen så är det kul att stå och köta liksom, om tech med någon som är riktigt kunnig också. Mm. Men det mest absolut givande är... Mm. De äldre är fina alltså. Man glömmer bort det, framförallt med på kontoret och sådär. Man glömmer bort hur många äldre vi har som handlar liksom. Ja, men speciellt i Göteborg som ändå är så, där har ju funnits länge. Så det är ju många äldre personer som kommer hit för generella rådgivningar. De känner till namnet redan sen alltså, tidigt 90-tal liksom. Så bara, jag har handlat på Inetur hur många som helst liksom. Så. Det är så jävla gutt alltså. Mm. Ja, det är kul och de hör så många, jag har hört att ni ska vara duktiga här liksom och så. Så det är väldigt kul. Något för smöran. Halvfis, ja. Nej, men så är det. Jag tar nästan när den är redo. Men vadå, kör den i mikron då? Ska jag köra i mikron? Ja, visst. Gör det. Så får ni dela på den? Gör det. Vi kan skicka någon Jag kommer så du får också en bagel. Oh, om du vill. Gött, jag är på. Trycka i dig bröd här. Kan man få ett 40-90 för att le? Den är svårare. Ja. Vad vill ni att vi beställer? Det är lugnt, vi klarar oss. Vi har mat hemma. Det är inga problem. Doppa den i kvargen. När får ni in Inet isopropanol? Bra fråga. Jag har inte kollat ETA:n. Nej, faktiskt inte. Vi brukar ändå vara ganska bra på att uppdatera på hemsidan med... relevant info. Men vi kan kika lite snabbt för... ska vi se här. Jag har faktiskt inte hört... Nej, försenad leverans. Men skriv till mig på Discord och så tagga mig så kan jag kolla med inköparna så kan jag svara på det imorgon. Gillar ni tårta i så fall vilken? Vilken är din favorittårta? Jag är inte jättemycket för tårta om jag ska vara helt ärlig. Men om jag får välja någon
Så ska, jag gillar inte när det är för sörlig konsistent, om jag säger så. När det är liksom alldeles för mycket grädde. Mm. Vilket är lite motsägande, för jag gillar prinsesstårta. Okej. Men jag vet inte, någon choklad kladdkaka variant. Jag gillar inte när det är för sutt heller, väldigt, väldigt så specifikt. Men jag har testat många. Det finns ju en sån soppbutik här, Steinbrenner. Mm. Och de har ju sån soppbuffé varje dag. Ah, okay. Och som efterrätt så har de tårtbuffé. Mm. Det är min sån quick hacks till er som bor här i Göteborg. Testa på den soppbuffén. Den är väldigt nice. Och då är det nybakat bröd och tårtor till... Härligt. Ja, det är riktigt gött. God mix. Riktigt gött. Klisning med prinsesstårta. Ja, men det är lite så... ska vi säga här. Inet, den ska ha landat 16:e, men en nytillverkad batch som nog stött på patrull i leveransen i och med världsläget. Ja, kanske är så. Berget säger det. Berget känner som han borde ha koll på läget. Berget, du kan väl kika in hos John och se vad han ser. Han är ju bara två kontor ifrån dig, va? Kladdkaka. Men kladdkaka är typ så. Är kladdkaka ens en tårta liksom? Oh, bra fråga. Definitions... Ja. Så här. Men det måste det väl ändå räknas som. Lite grann. Ja. Sätter du ljus på den så är den tårta. Ja, men typ. Det är... alltså... Där Ridley vinner, smörgåstårta är den godaste. By far. Ja, jag håller med. Faktiskt. Det har de också. De har smörgåstårta buffé. Seriöst? Och det är typ så... Vad fan är det? Det är första torsdagen... Första varje torsdagen, udda månad eller något sånt där. Okej. Okay. Bara så här... Ja. Man, tradition. Jag vet inte fan. Jag vet inte. Jag vet inte om de har det så fortfarande, men... nej, sorry. Molin bestämmer sig hårt för att vara kon... Vadå? Vad har jag nu sagt för någonting? Men vad är din... Min favorittårta? Ja. Oh. Kolla här, den är varm nu. Är den det? Straight from the oven. Nice. Bake off. Åh, jäkla. Så. Ja, det är lite annorlunda från min. Jag får liksom verkligen, ja. Det här är inget smör tyvärr. Som inte. Men den här är bra utan smör. Jag slängde de två. Ja, det är bra. Oj, hej, vi kan ju doppa den i kvarn. Men den kan vi kanske till Love, nästa gäst. Det får vi göra. Det får vi göra. Kan doppa den i smör? Ja, men det var möjligt. Ja. Extra smak. Ja, båda paketen var möjliga. Men ni äter väl mestadels uppe på kontoret? Nej, alltså, ja, det är blandat, det är det ju. Men mestadels på kontoret är det ju. Skicka ett kilo smör. Shit, det var jättevarm. Ja, den är svinvarm. Jag har ont i ändå. Gud. Men... Lägg ner om du vill. Vad tycker du då? Var det en bra bagel? Lite dödbakt. Jag gillar den ändå. Jag gillar den. Den var god varm. Smör är möjligt för att det har legat i... Hur många år? Nej, jag vet inte. Länge. Länge. Alltså, ja. Det kanske är sen jag jobbade för två år sedan. Det är nog helt galet. Ett kilo mjöl. Ett kilo mjöl. Ja, men så är det. Jag har varit i Sifun. Ja, det har jag också varit. Mm, jag med. Vi är här nu. Jag med. Live från Sifun-butiken. Men vad heter chatten här? Den fråga gällande tårta. Vad är din favorittårta? Oh. Jag tror aldrig han avslutar, men någon mix mellan... alltså jag gillar så här chokladkaffesmakerna, gillar jag. Ja. Lite mer earthy. Mm. Du då, Simon? En god marängtårta. Marängtårta. Okay. Jag gillar en sån god botten. Ja, men med hela marängbotten liksom. Det är så, och grädde och hallon och uff. Det är nog favoriten. Ska jag säga. Anton från Asus har varit inne och... skrivit hej till oss. Mm. Tjena, tjena. Hej Anton. Hallå Anton. Vi kan dra det igen för att vi har lite fler tittare nu. Men inga drops ikväll tyvärr. Utan det kommer att bli förhoppningsvis nästa vecka när Asus är på besök. Om inte annat så kommer det vara en riktigt fet giveaway nästa vecka. Då tar vi ut en Samsung S24. Och veckan därpå, då blir det garanterat drops. Och idag kör vi kör lite random. Så att jag kommer skriva upp en lista på vad jag har i sampleförrådet och så får folk
säga, alla, den person som vinner får helt enkelt välja vilken vinst han eller hon vill ha. Pasta. Ja. Ja, jag kan skriva med pastan. Man kanske vill ha pastan. Gurka och bananer. Vem vet? Vilka bananklosser. DM Discord. Ja, jag får väl kolla. Jag får kolla här vad oj. Folk... Får du lite Lundbacke med en pasta? Ja, den ska skicka till den här kunden här. Du skickar den, va? Inga problem. Jag har skickat gurka till kunden innan, så att... What? Ja. När då? Ja, det vill du veta. Hör man folk med smaskar under... Nej då. Det blir lite mukbangstream. Ni får ta över rodret här så länge. Maräng är överskattat. Stenat sockervall. Hallå, eller? Maräng är helt fantastiskt. Jag är inte sån som gillar marsipantårta. Jag gillar inte marsipan. Ja, exakt. Till divan som jag skickade gurkan till. Jag har aldrig varit så obekväm någonsin. Jag typ så, först och främst så la jag den så i kylen där uppe och så bara så här, det är ju weird att jag går kommer in till kontoret med en jävla gurka och bara sätter den i kylen. Och sen så, typ så försöker jag gömma den när jag går ner med den och gömma den i ett paket så att det inte syns att jag skickar gurka. För det är bara så här, sjukt weird att jag skickar gurka. Och ah, ja, det var så jävla konstigt. Vad var det här för sick joke? Nej, jag kommer inte ens ihåg varför alltså. Det var... Mosttårta. Ja, det ser jättegott. Ja. Vi får ju ibland den där jättegoda... Ibland när det har varit tårta här så har du haft den här, vad är den här? Den är så fantastiskt god, den här citroniga tårtan. Tårtan? Ja, som vi har här ibland. För jag tror det finns, om det är Steinbrenner eller om det är kanske en annan ställe. Ja, men det är nog Steinbrenner, det känns som det. När de är lite smulbotten och så är det typ så här, men det är kanske most på toppen liksom. Ja, osäker. De är sådana här fintårtor. Ja. Och sen lite sån, den här lilla bäret med den orangea lilla bäret, vad heter de? Fusalis. Ja, Fusalis. Precis. Då vet man, då är det Boucher's goodest tårta. Det var en väldigt specifik fråga. Någon i chatten som vet vilken den senaste versionen av Dragon Ball Z Kakarot är på Xbox Series X? Kakarot? I don't know how it's... Det var länge sedan jag läste Dragon Ball alltså. Det var ju någonting man, sen när jag växte upp och typ gick i trean, då var det populärt med Dragon Ball. Ja, jag har aldrig varit inne i Dragon Ball. Aldrig. Ipan ligger hos invånaren, ska dyka upp när som helst. Det här är varför vi har berget här som det är bra. Bara löser upp. Så här det är har bara vi fått fråga han om några lager. Det är bara tagga honom på Discord. Bara, tack Berget. Bomba honom med frågor. Ja, det står obyggt så här, 99 dagar. Han vet. Det hände för att jag klagade på att gurkan kostar över 30 kronor styck eller något sånt. Då sa Molina, ja just det, ja, men så var det. Ja, vi hade bra pris på gurka här i Göteborg då. Aha. Ja. Så det var en sån liten trade liksom? Ja, det var en bra trade. Undrar mycket den här gurkan kostar. Mm. Kan vi få ett, kan vi se hur vi kan få? Vad kostade gurkan egentligen? Vad för att det är dagspriset? Den måste ha kostat otroligt mycket. In ett pale ale. Vi ska se här vad det var jag skulle kolla. Ja, det hade varit något. Va, men Isak, vad kör du för game just nu? Vad gibbar du? Oj shit, jag spelar väl allt möjligt. League of Legends, jag spelar en del DC, spelar stor så här, RPG, spel liksom, Skyrim, Fallout och så vidare och så vidare. Så jag är inte så sweaty, är jag inte, skulle jag säga. Spelar LOL. Okay. Sweaty ass. Men det är alltså jag, toxic ass. Jag springer bara runt och inte ändå så det är... Men vi snackade om DayZ innan. Jag har alltid varit på så dåliga server. Jag köper polare, vi har aldrig en bra server. Det är så viktigt liksom. Så vad är det för typ av server du kör när du kör DayZ? Alltså jag vill inte köra på de här övermoddade, du kör inte i Nissan GTR och skit. Ja. Det förstör immersion lite grann. Ja. Men ganska bara så här Vanilla Plus, några mods. Vapenmods, kläder, men inte allt för mycket liksom. Nej, men det är vanliga survival i DayZ. Ja, alltså precis. Det är det vanliga gameplay liksom. Ja. Limited base building liksom, men survival. Kul ju. Tycker du är jävligt hög liksom, alltså adrenalinrushen man får. Ja. Det är typ bara det och Tarkov som kan utmana liksom. Ja, men DayZ är så jävla gött alltså. Jag har kört på ett par servrar som har varit lite övermodifierade, men det har fan varit roligt ibland. Det är roligt men, ändå. Men jag håller med, det är alltså så här, mycket spel. Är det den här som luktar så himla mycket eller? Jag vet inte. Har du öppnat den? Nej. Ja. Jag vet inte.
Det bara kändes som att vi kanske har två vinnare idag. Det blir bra. Så passa på att regga på tävlingen. Vad tycker ni om Palworld då? Jag tror bara jag är den enda som har spelat Palworld. Det var ingen som reagerade när vi snackade om det, eller? Nej. Ja, jag gillar det. Men det är specifikt survival-spel, men de har många roliga element. Det är ju jäkligt kul att man har liksom en bas med pals då som har de olika pärlsprunter och håller låda. Då kan du ha liksom pärls som gör uppgifter åt dig, och det tycker jag är en liten refreshing sak. Slavery. Men jag gillar det. Han vill inte säga det. Jag gillar det. Nu när jag säger det så är det så här, de måste fan ha använt exakt samma system som Age of Conan eller Conan Exiles. För de hade också slavsystem. Ja. Okej. De bara körde samma engine men bara andra skins. Glöm inte att Palworld är på Game Pass också. Är det verkligen det? Är det det? Jag blev lite sen. Jag har sett. Nej, jag tror bara det var demot som var på Game World. Annars det var inte för dyrt va? 30? Eller Game Pass. Vad kostar det? Ja, annars har jag köpt det i onödan. Och det är ju typ tredje spelet jag gjort igen. Så du har Game Pass på? Det är någon som gillar dig, Simon. Jag vet inte... Ja, tack. Det är min polare Robin. Tack så mycket. Hej. Han undrar varför jag inte kommer in och spela Forre idag liksom. Han skickade en emoji som är sad, och jag är osäker på hur jag ska tolka den. Men, och hur, om det var positivt eller negativt. Ja, jag vet inte. Jag vet inte om jag har fått den ifrån. Han är mycket på Twitch, jag vet inte vem det är som har det. Det finns på Game Pass, men vad fan. Det här är legit tredje gången. Jag köpte spel helt i onödan som har funnits på Game Pass. Ja. Det är så jävla dumt. Ja, Game Pass, där vi köpte via IMET. Då blir de glada på oss. Då gillar Xbox oss mera. Boom, precis. Man får man det med gratis. That's pretty much free money. Ja, men det är det. När drar den i tävlingen? Vi drar den nog off-cam. Så jag tänker att jag kommer stänga ner den när vi avslutar livestreamen. Och sen så kör vi den på Gleam. Jag kan annonsera vinnaren på Discord eller någonting. Men jag orkar inte hålla på med Excel och så på den här datorn. Det blir alldeles för krångligt helt enkelt. Ska inte krångla till det för mycket? Nej, jag känner att det ska vara en... Chill livestream idag. Mm-hmm. Vi bara chillar. Vad kör du med för gear hemma? Vad har du för speks på datorn? Berätta allt nu. Nej, det är whack. Nej, kör. Berätta. Vi vill höra. Jag byggde min dator när jag var... Gud, vad var jag? Det var 2016. Så var det typ 16 var jag. Mm. Så jag har en i7-7700K. Mm. På ett MSI Gaming M7. Med ett... 1066 gig har jag. Jäklar. Så att det är ju, alltså det är väldigt... Du rockar det fortfarande? Jag rockar. Let's go. Jag bryr mig inte så mycket. Jag kör full HD, 144 det är fint. Hertz. Ja. I don't really care, liksom. Så jag kör medium-high settings. Mm. Men väldigt casual. Jag gillar fan den inställningen då. Jag kör ändå lite samma sak med mobil, liksom. Alltså att ha den så länge den fungerar. 2017 och liksom, ja, men så här, jag gillar det. Ja, men samma. I like it. Man behöver ju inte. Och det är ju ingenting vi pressar på heller, att man bara startar och köpa nytt. Det gör man vill. Ja, men så är det liksom. Ja, men jag tycker det är bra. Jag tycker man ska hålla bakom. Se Discord Molin. Okej, vad har du nu gjort för någonting, DJ Demo? Det är han som har skickat alla... Okej, nu... vad fan? Ja, nu kommer... Nu kommer... Jag löser Threadripper. Nu... Från 2017, ja precis. Ja, kanske kommer den kör på bra ändå. Det är en bra problem. Ja, faktiskt. Jag har klockat min till, jag tror jag har på 4,8 GHz. Ja, det är nog bra. Så att den blir varm, men den kör på. Kylar ändå ner den bra liksom. Ja, jag har en Corsair, vad är det, H100... Yep. Det gillar typ. Det. Ja. Gammal modell Corsair vattenkylan. Ja. Men det är alltså under load så 70-80 grader liksom. Funkar den liksom? Funkar, funkar. Ska du fråga om butik? Är någon vill ha en banan? Eller en kan vi göra? Fast nu är det ju lite kö så att vi kanske håller tillbaka lite grann. Lite kvarg. Jag kanske äter med hem. Testar. Ska vi inte äta det här? Nej, vi får pizza snart. Har du beställt? Nej, jag har inte beställt. Det, jag får bara... Chatten som beställt. Ja, är det du menar? Ja, DJ har beställt pizza så det kommer. Nej, så ska jag det? Ja, jag har beställt alltså på riktigt. Så det, ja, jo, det är... Okej.
Oj, mycket. Vet de vår adress när vi spelar vanliga dubbelklick? För de kan fortfarande beställa mat när vi ändå live. Så bara, så de det kommer aldrig gå. Nej, alltså såhär, så många gånger som vi har beställt till butiken, eller till HQ, ja. Så ställer de sig alltid utanför butiken och bara såhär, jag är här. Och så bara såhär, nej du är inte här. Då har jag skrivit i typ såhär orderkommentaren. Inte butiken, utan kontoret, ekonomivägen 4, viktigt. Det är så ofta det händer. Alltså det är ju, vi har ju 3 adresser egentligen för liksom leverans. Ja, så att det kommer ju, alltså det kommer in leveransgubbar som ska bak till service och upp till er och så. Instabox. Ja. Välkommen i värmen. Det är inga problem att vara sen. Kommer jag ihåg Ines Sifun, BF3, 3 vs 3 mot Eyeballers event för en väldigt massa år sedan. Ja, vi hade en del roliga event med Eyeballers och jag vet att vi hade gamla CS-legender, vad fan heter de? Ape. Nej, jag var någon gång det var ett kvinnligt event och då var det typ Ape... Ja, men det var Monkeys. Monkeys. Men jag tänkte mer på Olof Meister och det gamla gardet. De har varit med ett par gånger också. Så det är lite nice. Ja, så är det. Corsair, grafikkort, ja, mycket. Men det var nog mer Olof, vad heter de gamla gardet? Forest var nog också, ja. Get Right. Ja, jag tror det var Olof Meister och Forest som körde mycket. De var där med NIP, va? Potti träffar jag titt som tätt. Han är ju involverad i Svenska e-sportförbundet. Friberg såklart. Ja, Friberg. Ja. Det var ju bara de viktigaste. Friberg, han som alltid är i Sysjön också. Ja, men Friberg är ju en... ja. Jo, men så är det. Farfallepasta var det vi fick. Mycket fint. Farfall. Mycket fint. Mm-hmm. Vi får se när vår pizza... Tänk om pizzan kommer efter stängning. Det blir ju lite dåligt. Liksom. Ja. Står några knackarna, chaliséet ligger ner liksom. Ja. Jag undrar vilken pizzeria det var som är här. Är det Kvarnen kanske? Kvarnen har ju lagt pizza har vi också. Ja, han har skickat. Ja. Så ser man något. Det här är ju... Sitta där och käka min bagel. Ja. Hilding, du vet var Marvin är någonstans. Han är inte här. Han är inte ens i landet. Han har flytt landet. Inte ens i den här kontinenten. Oj. Han är någonstans? Han är i Thailand. Ja. Mm-hmm. Och göttar sig. Ja. Han har varit där länge nu alltså. Ja, det är verkligen. Han jobbade ju först där lite. Ja. Men nu har han varit ledig nu. Ja, han har varit ledig. Ja. Hur länge har han ledig? Jo, exakt. Han var inte ledig i somras. Utan han tog hela sin liksom, sommarledighet nu. Precis. Jul istället. Mm. Väldigt nice. Verkligen. Är det något tema planerat med dagens livestream eller med bäst guttsnack mellan himmel och jord? Det är precis som du säger. Ja. Guttsnack mellan himmel och jord. Vi har ingen agenda eller någonting. Nej. Utan det som är planerat framöver snarare är Samsung nästa vecka. Snacka S24 och vi kommer låta ut den också. Eventuellt drops veckan därpå, Nvidia och sen kommer vi veckan därpå är det fortfarande ledigt och sen kommer nästa bokare är Fractal Design i mars som kommer visa upp lite nyheter så det kommer bli trevligt. Very nice. Jag stänger ni 19.00. 19.00. Och då kommer vi stänga av livestreamen också antagligen. Så att det blir mörkt här sen. Och larmet går. Men jag vill veta, Simon, vilken är den roligaste produkten som du har gjort video på past 3 månader, kan jag säga? 3 månader? Du får ändå, det känns som att på marknad så är det väl typ ändå du och kanske, jag vet inte, Annika som får liksom mest produkter att känna och klämma på. Ja, jo, det får vi då. Och vad är det, 3 månader, jag är ju så dålig på tidsspann här. Men ta någon produkt senaste som du var ju egentligen Asus ROG Phone 8. Ja, just det. Alltså den satt jag och pillade med och det tyckte jag var skitkul. Ja, jag satt ju och spelade PUBG liksom. Ja. Varför att säga, de var ju väldigt duktiga, de var ju väldigt bra för just det. Och du testade de här knapparna som de har liksom på... Air triggers, ja. Var mycket bättre än vad jag trodde att de skulle vara faktiskt. Så den var faktiskt rätt rolig. Ja, just det, Corsair har vi också. Men jag försöker tänka på vad mer har man pillat med. Sen har jag gjort lite grafikkort och sånt, men vanligtvis är det att bara vi visar upp designen och sånt liksom. Ja, just det. Så man sitter ju inte och leker med dem på samma sätt. Nu kommer nästa. Alltså jag fruktar inte. Ja, här kommer nästa. Ska du... Vi kan ta det här borta. Vi kan ta det här. Hallå. Ja, det är ingen... Tack så mycket. Tack så mycket. All right. Jävlar, det är... Wow, det var tung alltså. Det var ingen pizza. Okej. Okay. Jag trodde det var pizza. Ska jag
Oj, oj, oj. Ska vi ta den här emellan då? Ja. All right. Vi börjar med lite Skogaholmslimpa. Classic. To be fair. Det behöver vi på alltså, Håker. Den kan vi lägga upp till det Håker. Kan vi. Ja, det kan vi. Den kommer vara väldigt uppskattad. Och jäklar. Och här har vi liksom godis. Kul med unboxing. Alltså, så vi har och folk bara surskum. Kollar typ så och butik. Nice. Jag undrar vad det är som vi håller på med just nu. Ja, de undrar verkligen vad vi fan håller på med. Det här är inte någonting som vi så här, vad heter det, vill att folk ska göra, vill vi bara säga. Men det är roligt content. Jävlar. Mer godis då. Den här är ju. Ja, den. Squeezy blåbär hallonsylt. Oh. Mer bär, mindre socker. Men vi har också äpplen. Härligt. Här. Också någonting som kommer komma till andra. Lägger den ner. Vi får ju gå upp med det allt det här till blodbordet sen. Blodpudding. Nej. Fan. Är det någon som gillar blodpudding? Är det det? Jag inte det. Det var länge sedan. De här är goa. Uff. Den är big. Ja. Som sagt, det här är ingenting som vi frågar efter att ni ska göra. Vad säger du? Jag kan hoppa på. Ah, jag får nog plocka ut här, ta lite kunder. Du får, tack du får joina. Ingen fara. Vi skickar dit Love nästa, tror jag. Ja, det blir skitbra. Du får skicka hit den här nya tid. Tack. Vänta, vi har med banan också. Vad händer här egentligen? Men är det den här gången då? Det är så awkward också att det är så mycket folk i butiken som bara kollar på det. Ja, och de undrar liksom, vad är det efter på stream? Macka med banan och sylt, ja. Ja. Och då har kebabpizzan inte kommit ännu. Så att, det kommer komma mer... Mer grejer. Stekt blodpudding med lingonsylt och stekfläsk. Satan vad gud. Vad var det allt alltså? Ja, med bananer. Ja. Med bananer. Med godis. Ja, okej. Glömde det. Den får du inte glömma. Nej, den är viktig. Herregud. Ja. Ta som en liten godis. Lite. Jag lägger upp det här. Aha, på som alltså ett liksom triumph för ett bord. Vi har valt produkter. Idag blir det lite annorlunda. Idag har vi matvaror istället. Herregud, ni är helt galna alltså. Herregud. Ja. Vem var det som beställde den här? Ja, jag också det. Oh. Var det DJ igen eller var det... Alltså Foodora får verkligen jobba i Sisjön idag. Vi får ju ge bort det här till liksom så, skriva en tacklapp så till Inet-personalen från vem var liksom märks att det var det aldrig nöjd. Nej men det var bara så, de sa att det var så tungt men så glömde jag av att det var äpplen och grejer. Så. Nej, det var tack så jättemycket. Ja, tack så jättemycket verkligen. Alltså ni är galna. När jag kom i butiken blev jag väldigt glad över. Ja. De har stängt sen. Ja. Så de sitter och manchar liksom. Ja, visst. Jag vet inte, vi behöver ha någonting mer nu. Nu väntar vi på vår pizza som vi också ska få här. Mm. Åh, herregud. Har vi någon som har skrivit? Har claimat? Nej. Varsågod. Ja, skriver Johan Axelsson. Jag vet inte om det var på grund av det. Om det var du som gjorde det så tack så jättemycket. Ja, tack. Verkligen. Och då har någon som frågar varför är ni i butiken? Ja, men jag tänkte att det var lite kul med lite annorlunda miljö. Och lite nya ansikten från Inet som är med i livestreamen helt enkelt. Det kommer ju komma någon till nu så fort de har lite lugnare här. Så kommer det komma någon till nu som kommer prata här också. Så vi får lägga blodpuddingen här också. Och av allt också. Jag kan bara tänka mig när man sitter där på Foodora Market appen och bara vad kan vi köpa? Gud alltså. Ja, nej men det blir bra. Det var jag. Var det du, Divan? Vad fan? Det känns i och för sig som att Divan hade kunnat skicka iväg någon sån här grej. Men herregud. Varför har ni... Men det har bara hänt en gång innan. Var det Stockholm? Ja, det var i Stockholm. Det var bara en gång. Det fortsatte inte. Nej, det var när vi var i butiken. Vilket makes sense liksom. Det var med Selman va? Ja. Och han bara Ja, alltså jag blev så obekväm. Jag blev obekväm också alltså. Herregud. Hur väljer man pris då? Via mail, Peter. Oj. Det var brödet. Brödet är borta. Nej, det är sist. Det var 1,5 år sedan ungefär. Åh, så är det sant. Ja, tiden går snabbt alltså. Ja, jag gör det.
Det är så sjukt. Jag alltså, nu är det typ så, mina livshändelser är utifrån vad som hänt på Inet. Det är liksom en timeline. Så jag kan liksom så, ja men den livestreamen, ett och ett annat år sedan, och det var typ så november. Men andra grejer är ju liksom, ja. Tänk det har man inte fresh i minnet. Ja, men om vi får överdrivet mycket mat så kommer vi lägga det där vi vet att det inte kommer att bli spoilat så att säga. Ja, det här kommer ändå liksom... Det kommer vi kunna lägga inne på HQ. Det är folk som äter mycket äpplen och bananer. Ja. Och definitivt mackor blir det lite frukost och sådär. Så det, ja. Det är passar för någon av oss bara att ta med hem liksom. Very nice. Blodpuddingen kanske. Vem vill ha blodpudding egentligen? Ljum med maten i PlayStation-skylten. Det har varit helt sjukt. PlayStation-skylten där? Ja, vänta. Har vi någon här bak? Men jag tror att de bara vet att det liksom... Den? Ja. Herregud, de har koll. Ja, kanske har koll. Behöver man vara här för live för tävlingen? Nej, men det behöver du inte. Så behöver ni liksom dra vidare till annat eller ha annat planerat så är det all good. Ni kommer få mailen då om ni har vunnit. Vi är snälla idag. No worries. No worries. Annars är vi inte snälla barn. Jag är inte riktigt med. Vart kommer maten ifrån? Det är så att folk har beställt Foodora hit. Ja. Så det är liksom Foodora Market, Foodora bud som kommer hit med grejer. I och med att, ja, nu kommer jag doxa oss själva, men vi är ju i Sifo-butiken, ja. Och den har ju en adress då. Ja. Så att, ja. Då är folk det lite roligt att de kan beställa saker, ja. Till oss. Hej och välkomna till Inas livs. Men det är i alla fall inte som det som det var du vet, i USA, när de beställde typ så här 20 pizzor. Och så måste de betala som kommer hit liksom. För det är ju taskigt. Det här tycker jag är fint. Ridley kommer fortsätta att rusta på dig. Om det är så att man kan liksom rusta på någon som kommer vinna i framtida, ja, tävlingar. Det är fan inte något. Tack. Någon tack gång Ridley. Kommer det ändra, Simon. Jag tror på det också. Jag tror på det också. Det kanske blir något fantastiskt då. Ja, tänk kanske vinner något grafikkort eller något. Ja, det är varit så jävla roligt. Tänk vad sjukt. Så. Ja. Det är bra. Det är bra. Vad ska ni käka för middag ikväll då, chatten? Vi har ju lite att välja på. Ja, men jag tyckte de här var svingoda. Testa. Jag vill inte ha godis. Jag vill ta här nu. Nej. Okej. Jag har redan käkat sådana här. Men jag måste, alltså, varför jag käkar inte godis nu? För min hud. När jag klarar inte av en godisbit och så... Är det så? Ja. Så är det på att finna... Men ja, det tycker jag du gör helt rätt. Välkommen in i matbutiken här. Ja. Jävlar. Ja. Här har du Mikael. Vilken grej. Hej. Välkommen. Välkommen. Tack. Vem är du? Jag är Love Lundberg. För jag jobbar i Sisjönbutiken här i Göteborg. Du har kameran där. Ja, shit, där har den. hur länge har du varit jobbat här? Sen maj i år. Nej, inte i år. Fan, det är ju nytt år nu. Ja. Så sen maj 2023. Ja. Det är ju snart ett år då. Ja, det är, tiden går jävligt fort. Ja, jävligt det gör det. Ja, nice. Roligt. Ja. Vill du förtära någonting? Någonting jag funderade om jag skulle ta med mig en sked för kvargen där. Ja. Men... Fan, jag tar och hugger in på de här. Ja. Kör på. Ja, men gör det. Det finns en öppen och... Vill du ha dricka också? Oh, jag kom hit med Nocco faktiskt. Ja, you came prepared. Jajamän. Vad är spelet som du kör? Ge grabben brödlimpan, är det någon som säger? Jag kan hugga till på den sen, vet du. Ja, fint ändå. Mm. Trycker i det hela. Och gibbas. Ja, just det. Den är den enda viktiga frågan som vi ställer till alla egentligen, som vi glömde ställa till Isak. Men är du singel? Det är någonting som... Nej, nej, det är jag inte. Det flesta planet är inte det, verkar som. Nej. Nej, men det... Jag menar. Så är det. Så är det, ja. Så är det. Så vad gibbas nu då? Ja, vi måste ställa frågan. Ja, nej men CS. En jävla massa DayZ. Många som har DayZ just nu. Vad är det? Ja. Är det någon ny patch eller vad? Jag vet inte riktigt. Det är väl vad var det, släppte 2012, 2013 och var riktigt jäkla kast alltså. Det var riktigt skit, men det var ändå något nytt liksom. Ja. Eller det var ju inte nytt för det kom från Arma, men, ja, jo, men. Det kändes jag tyckte det kändes bättre än Arma 2 moddet då, men sen släppte de ju så att man kunde modda och så då blev det boomade rejält. Mm. Så att någon som tror att de hämtar ut sitt PS5 från dig. Ja, det gör de säkert. Jag har sålt många sådana, så det kan mycket möjligt vara så. Kanske vara Love som väntar det. Vi ska se här. Vad fan händer alltså? Det är så mycket. Släpptes i 2013, men var det inte, det var väl Early Access innan dess också? Ja, men ja, exakt. Från 2013.
Det kanske var, eller 2012 kanske. Det känns som att det har varit jättemycket. Jag har lite dålig koll på det faktiskt. Ja, jag tror jag köpte det så fort det kom ut på Steam. Det kostade, jag tror, vad fan kostade, typ 10 euro eller någonting. Skitbilligt. Men ja, nu är det ett riktigt jäkla bra spel. Många moddade server och så. Så det är en del som sitter och spelar här, så att... Ja, jo. Ja, det har vi lärt oss nu. Fan, det borde ju ha en internet-server nästan, ju. Ja, liksom, en intern grej. Ja, nej, men... Jag känner man kan ha svenska militärkläder. Ja. Då känner jag mig väldigt viktig, liksom. Att liksom... Ja, men de har ju det på många, ja, många servers. Så att, vi har cool camo, alltså. Ja. Vi har fet camo i Sverige. Ja. Den inte... hoppas man inte att man får se. Man nej. Hoppas det. Nej, men DayZ och CSGO. Sen är också WoW. Har jag CS2? Spelat en hel... Ja, CS2. Ja, det är... Du är CSGO. Ja, ja, fan. Okej, okay, CSGO inte längre då. Men CS2 då. Men det har väl kanske... Vad är det? Ja, det är inte så jävla många timmar jämfört med många, många andra på företaget. Men, nej, helt galet. Ja, men typ 2000 timmar eller någonting. Jag har... Var det Erik har ju typ 26 000 tror jag. Ja, det är helt galet. Men det är nog han. Det är helt totalt mycket. Ja, nej, men han är jävla bra på det. Han har ju vunnit mycket så. Mm-hmm. Amen. Men, ja, just det, vi hade en internet DC server för typ 1,5 år sedan tror jag det var. Jaha. Ja, det var speciellt. Mm. Special times. World of Warcraft det var. Ja. Ja, Heroic War. Vilken raid var det? Jag hänger inte riktigt med i det spelet längre. Jag slutade nu i Dragonflight. Jag tyckte det blev tråkigt. Jag körde egentligen bara PvP. Så jag körde så här 2v2 och 3v3 och så märkte jag körde egentligen bara för att få de här, vad heter det, transmog-setten som var limited edition liksom, eller limited, så att man fick dem om man uppnådde en viss nivå liksom. Och sen så fanns det ingen, jag spelade ju inte spelet när jag hade fått det, så att då var det jag loggade bara in varje säsong liksom, bara för att få det setet, och sen så kunde jag ändå inte visa upp det för jag spelade inte spelet liksom. Så jag bara slutade med det liksom. Men, fan, du borde ju kunna sälja ditt konto då, eller något. Ja, men det kan jag säkert göra. Jag har ändå ganska mycket grejer som man inte kan få tag på längre. Så att, det borde du göra. Kanske, investment. Kommer ju komma tillbaka såklart. Ja, vad kommer tillbaka kanske? Ja, de ska ju släppa 3 nya expansioner nu, sa de. Eller alltså, de har gjort en roadmap liksom. Men, och det ser ganska fett ut. Ja, men det är något specifikt tema. World... vad fan kallar de det? Jag vet faktiskt inte riktigt, men jag tror att många blir trötta på att man byter alltså, så här, system hela tiden. Ja. Och att man alltså, får så här, åka till nya ställen när många tycker om bara Azeroth liksom, som alltså, huvudvärlden. Då, liksom. Mm. Och jag håller väl med där lite grann. Men jag, The World Saga, så är det. Ja, ja. Mm. Där har vi det. Är Jennifer kvar eller? Ja, just det. Jag såg Jennifer. Ja, jag ser inte det här. Inte kul alls med PvP. Nej, herregud. Jag tog faktiskt emot Jennifer när hon skulle upp till streamen här uppe. Ah, ja, men jag har ändå kollat lite grann på Jennifer, så tjena. Kul. Ja, herregud. Alltid något nytt att göra. Ja, men så är det. Det finns ju otroligt mycket. Vad kör du för dator där då? Oh, vågar man ens säga det? Jag har fått väldigt mycket negativt från kollegorna här. Nej, men jag var med i den grafikkortsvideon. Och det var ändå några som kommenterade mitt grafikkort där nere i kommentarerna. Men ett Vega 56 kör jag från AMD. Så det motsvarar kanske typ ett 1070 Ti ungefär. Mm. Något sådant. Mm. Sen så kör jag en 2600 Ryzen, så den börjar bli jävligt gammal nu. Men du sitter på en bra plattform så du kan ju uppgradera. Ja, jo. Men, men jag tänkte att jag ska skaffa en helt ny dator nu när skatteåterbäringen kommer. Då blir det slår man till. Ja. Men då blir det ett 7900 XTX Red Devil-kort. Det ser så jäkla fett ut. Och, sen red för det alltså. Jag har kört om det hela mitt liv. Oof. Men jag vet inte, folk tycker ju vad de tycker. Liksom. Många som gillar Intel och Nvidia. Ja. Men jag tycker om det. Det är riktigt fett. Det är lite, kanske lite mer edgy liksom. Ja. Men det är nice det. Red Devil. Mm. Och ett 7800 XRD. Ja. Sen har jag inte riktigt bestämt mig för chassit än. Och jag tror det blir ett North eller ett H5 Flow möjligtvis. Mm. Ja. North is nice. Ja, den är jävligt nice. Ja, jag gillar det. Jag är nästan sugen på det här Li O11 Mini. För det är så litet, men det är fortfarande ATX. Mm. Det har jag varit nästan sugen på. Inte för att jag behöver nytt chassi, men... Vad kör du för dator? Jag kör ett 2070 Super. Så det läser supermodellerna. Och sen kör jag en 3700X. Så
Så jag är väldigt sugen på att köra 5800 X3D. Jag får lite mer kräm. Mm. Och nyttra figur egentligen. Men jag behöver inte det. Nej. Man vill kunna ha höga inställningar. Jag behöver verkligen en uppgradering. Men det funkar i WoW liksom. Gör det. Speciellt om man bara kör arena och så. Ja, men jag märker på DC hakar efter lite grann. Jag var med på någon server nu och så kraschade spelet bara för jag hade för lite RAM. Typ. Jag kör bara 16 GB också så att det räcker inte tydligen. Men sen också, jag har spelat en del PUBG. Och det spelet, det går inte så jättebra. Inte längre i alla fall. Brukar det gå helt okej. Ja. Och sen så, jag har inte testat på så mycket single player spel och sånt. Men jag har ändå varit ganska sugen på att köra. Så att det hade varit gött att kunna uppgradera och bara få testa lite nya spel. Liksom, för att, vad är det liksom, alla de spelen jag kör är ju typ 10 år gamla i alla fall. Liksom, så att det är ändå att testa på något nytt. För om du uppgraderar så får du en sån superboost. Ja, liksom. Verkligen. Det kommer bli... Man ligger verkligen och kör såhär, det är verkligen värt det. Ja. En själv är såhär, bara, man får lite till, men det är såhär... Ja, men jag känner exakt det. Man är bortskämd helt enkelt. Ja, jävligt man bortskämd. Är ju det. Är det... Molin ger grabben lite ram och tvär. Jag kommer igen nu, Molin. Jag har inget befogenheter. Sitter på en massa ram där hemma. Nej, vi får se. Vi kör ju lite så. Vi körde ju ganska mycket såna utlottningar för några år sedan internt. Då var det mycket så. Mm. Ja, börja med det igen, tack. Ja, det kan vi nästan göra. Vi hade ju någon gång då vi lottade ut ett, då var det ett 3080. Det var helt galet. Då var det en intern livestream. Det var galet. Det var det rent av utlottning? Ja, visst. Vad är det? Oj, hej! Hej! Attackera bananerna. Så var det ingen som såg det. Snubbla över allting här. Ja, det var något. Det lukte betydligt. Ja, verkligen. Men det var ju perfekt timing att köra livestreamen nu. Vad hände egentligen med lönedagen liksom? Jag vet inte. Galet. Jag tror det var mer att göra igår som var den fattigaste dagen på hela året. Ja, det är absolut fattigaste. Ja. Vi får se vad som... Det kanske blir en sån sista minuten rush. Det kommer bara massa vilar in liksom. Ja, kommer in 59 liksom. Det hade varit någonting. Nej, men... Ja, vi har en del här. Vi får se vad vi ska göra med allting. Vi har inga planer på 7800 X3D Drops. Jag tror vi körde det på Megaclick. De var ju riktigt billiga förut. Ja, det var nog bara vanliga kampanjpriser på Black Friday. Mm. Ja, men de var billigare än alla andra, alltså som alla andra konkurrenter liksom. Ja. Number one. Ja, lite tråkigt att inte kött slog till på ändå alltså. Det hade varit du väntar på pengarna. Ja. Du väntar på the money. Men det hade varit gött att slå till på en direkt. Det hade blivit billigare i slutändan ändå liksom. Ja, men visst. Så är det ibland. Och då har vi sånt 5800 extra, det hade vi också någonting på. Mm. Då var man också hade kampanjpris på dem. Blev man så här, ska man köpa? Jag bara, nej jag vet inte. Nej, vad fan. För att jag kan höja lite mer, för att jag kan få lite mer. Jag bara kände såhär, I don't know. Det är klart du ska göra. Ja, verkligen. Får börja unna mig. Mm. Jag har haft många som har velat sälja mig sina gamla komponenter. Mm. Men jag känner att då blir det här att då måste jag uppgradera alltså allting lite grann. Mm. Och då kommer jag ändå behöva lägga så mycket pengar på det. Så jag tänker att en ny dator, det är vad det får bli liksom. Där, du ska unna dig. Ja, jag ska unna dig. Men jag tror jag köpte... Spara upp och sen bara köra. Nej, men jag tror att min dator som jag har just nu, den är ju byggd från en dator som jag köpte 2013 kanske. Så att jag bytte min processor till ett 2600 förra året från... Och jag vet inte vad den omnämnden hette. Nej, den var från 2012, alltså den processen tidigare. Jaha. Så den var riktigt gammal. Så den har ändå kört mig liksom, vad det blir, typ 10 år exakt. Åh, herregud, det är fan galet. Ja, nej, men den har ändå hållit med leken lite grann. Men jag märkte det alltså verkligen, det behövde verkligen bytas. Så att jag fick en gratis från en polare för han tyckte synd om mig. Det är dags nu. Men nu blir det en helt ny dator. Härligt, och så började på en bra AM5. Den första, det kommer ni hålla jättelänge också. Ja, liksom. Verkligen. Det är en bra, bra idé från Ridley, köra en datorbygge-livestream när du bygger din nya dator. Ja, absolut. Oh. Ja, jag det kul. Får säga till när jag köper hela grejen. Så... Ja, men gör det. Ja, men absolut. Ja, men det hade varit kul. Ja.
Det tycker sånt jag är definitivt. Sånt tycker folk är väldigt kul att kolla på när vi bygger datorer. Ja. Definitivt. Just Arrived, vad är det med alla sjuka blandningarna av basvaror på bordet? Men vi har fått lite skickat från Fordora Market här under livestreamens gång. Så det är ni som har skickat grejer helt enkelt. Ja, jag såg i chatten förut att det var någon som varnade för en kladdkaka på ingång. Jaha. Så den längtar jag till, så jag hoppas den kommer. Ja, det kommer vara mer och mer här. Inte vi säger att ni ska skicka det. Nej, skicka inte. Okej, men seriöst nu. Ni får sluta skicka nu för att butiken stänger. Ja, liksom. Då står de utanför och knackar på dörren. Dem, liksom. Ja, ja, det är sant. Ja, det blir svårt att lösa liksom. Pizza redan på G. Japp. Men vi kan väl tälla ut det som går att skicka. Det är väl typ chokladen och Barillan. Ja. Ja, det är väl typ det. Godiset går väl också. Ja, det här kommer gå åt alltså. Men vi får se. Hur länge håller den då? Men det här är kylvaror. Ska vi lägga den i kylen kanske? Den är ju lite kall. Den är faktiskt lite kall. Den håller sig nog nästan. Men du kan ju slå till på någon rå ju. Den går ut... den går ut i slutet av året. Ja. Ja, men då. Den håller. Kör Simon. Öppna den. Ja, att han står och pluggar var det. Jag hatar blodbrunnen. Det är jäkligt gott. Det tycker jag är jäkligt gott. Ja, men vad heter de här? Är det potatisplättar eller vad man kallar det? Bullar. Ja, bullar. Ja. Nice. Jag gillar bara bullarna dock. Nej, jag tycker båda är jäkligt gott. Med lingonsylt. Ta upp den till köket på HQ. De är slut. Ja, men det ska jag göra. Det var bra, Dolkman, att du ska göra det. Ja, vi ska ta upp. Det är... vad fan. Tappade jag hans namn bara för det. Dolkman, vad fan. Fredrik. Fredrik, ja. Amen. Tack. Jaha. Ja, Fredrik, vi lägger undan den åt dig. Det är bara för att han heter Dolkman på Discord också, så ibland är jag liksom så, jag vet inte. Jag är ovanligt bra på nicknames, dålig på vanliga namn. Så är det. Ja, det är bra. När Alexandra är inte här så vi fixar det. Ja, vi fixar det med det, exakt. Jag har en speciell sak till dig, Molin. Den lär dyka upp snart. Jag vet inte, ska jag vara glad eller ska jag vara... Ja, jag funderar på, vad är det man kan skicka liksom? Ja, kommer det blombud kanske? Vi kan ju kolla vad de har på Fedora Market. Jag har faktiskt aldrig använt det. Nej, inte jag heller. Nej, inte jag heller. Men de skickar ju många sådana här rabattkoder så det ska bli ganska billigt om man använder det första gången. Sen kanske man blir så bekväm som man börjar använda det. Mm. Men det kostar typ 49 kronor alltså, fraktavgift liksom. Och då känner man så här, ska man köpa mjölk liksom? Och det ja, det en mjölk. Ja, men om man köper en grej blir det ju dyrt. Men, för det gäller mest, det är till för att man ska storhandla. Vad jag antar det. Slipper man ta bilen? Kanske. Jag tänker mig att det är stora matkassar för att typ yta och sånt. Det är det som är. Fast de kanske tar över helt det. Men då är väl typ inte bättre men alltså mer populära. Men det finns ju sådana som är specifikt gjorda bara för mat. För då är det ju lite allt möjligt. Ja, det är sant. De har ändå lite så hemmakväll och de har någon hårgelé och grejer. Nej, det är vi kommer på nu. De hade verkligen skickat oss ännu konstigare grejer nu. Ja, där har vi gurkan. Det var ju på svaret. 26. 27 kronor. Ja, du, det var inte en billig gurka alltså. Nej, det var faktiskt inte en billig gurka. Det måste ju vara därför den är populär. Och bananerna här då, 25 spänn. Ja, det är... Får köpa sådana här mammaskans köttbullar upp här så luktar det för jävligt i hela butiken sen. What's in the box? Ja. Simon behöver hårgel. Ja, det här är nog. Det här är nog behövt. Det var Annika som sa det att du borde sluta. Du ska växa ut. Ja, men jag tycker du gör det. Men vet inte. Nej, men kör. Om vi får... om vi får 100 000 så kör 100 000. Du rakar dit. Ja. Klistra på det här. Ja, just det. Klistra på mitt skägg. Hygieniskt och nice. Ja, jag har tänkt på det, men jag vet inte. Jag har kört så här nu typ flera år. Att jag har snaggat det. Jag tycker det är så skönt. Ja, jag fattade referensen. Jag håller med dig. Jag brukar ju egentligen ha ganska långt hår. En utav de bästa filmen. Jag klipper mig typ en gång per år. Twist. Bara för att hålla det lätt. Ja. Ja. Men det är mycket skönare med kort hår. Det är lite lagom kanske. Ja, nu är det lite långt. Det börjar bli lite långt tycker jag. Kommer men det är bara för att ta längre tid på morgonen. Kommer ni senare till jobbet? Ja, så är det. Hår, vad är det för lyx med Ridley? Ja. Jag gör ett aktivt val. Så här. Det känns som att det brukar bli så. Va? Jag menar så att folk som... Du som då har bra hårväxt väljer att raka dig och de som inte har det vill
ha det. Men det är väl som allt annat i livet. Är du liksom, har du krulligt hår, vill du ha platt hår? Ja, har du platt hår? Ja. Mm. I don't know. Ja, just det. Gå in och likea den här videon på YouTube. Thumbs up. Ja, vi kör livestream på YouTube också. Samtidigt. Ja, jag kör på dem då. Så det är 460. Ja, okej. Okay. Jag ser det där uppe nu. Ja. Och 263 på YouTube. Nice. Ja, men vi får se här. Vad, jag blir lite orolig nu vad det kommer komma för grejer. Eller om det ens kommer komma fram grejer här i butiken. Det är lite svårt att se ut också. För det, vi har ju dels har vi en fet... Ja, det lyser ju ganska starkt här, rakt i ansiktet. Ja, och sen är det liksom reflektioner i och med att det är så mörkt ute. Men när alla bilar kommer, är det kunder eller är det Fedora-bud? Vi vet inte. Ja. Oj. Oj. Pinsamt. Men de som glömde. Ja, vi sa faktiskt det till varandra här förut, att vi får vara extra försiktiga med att lämna ut varor som inte är olarmade då. För det hade varit jäkligt pinsamt om det larmar nu i streamen. So there we go. Ja, det var lite kul att just han som kommenterade nu drog ändå. Det var förut han som snubblade över här och skrämta bananer. Han var väldigt ivrig. Plantade det ganska mycket då. Extremt. Ja, så är det. Så är det. Jo, men det frågade jag innan, men vi fick inget svar för att det var lite... Eller jag läste något i chatten, men vad ska ni käka för middag där hemma i chatten? Och eller har ni käkat middag? Jag vet inte. Jag är lite så... Jag börjar tro att den här pizzan kanske inte kommer. Så då börjar jag ha. Nej, det är ändå 20 minuter kvar liksom. Ja, snart stänger vi liksom. Precis. Men de frågar där om RTX 4070 Ti Super versus 7900 XT. Jag är ju så dålig alltså på 7900 XT, vad den har för prestanda. Ja, men den ska väl ändå prestera, jag vet inte om... Ja. Är den bättre verkligen? Men man tappar ju DLSS och Ray Tracing. Men man har ju Ray Tracing på ett annat sätt liksom. Mm. Ja, så här, det är klart att jag tror spontant så är man ju kanske mer sugen på DLSS-en än raytracingen. Mm. Men det beror också på vad du spelar för spel, skulle jag vilja säga. Ja, men det ska ju också släppa den här, jag kommer inte ihåg vad den heter, Fusion någonting. Ja, just det. Som ska boosta FPS, som ska funka på samma sätt som DLSS. Eller ja, inte funka på samma sätt, men det ska ju vara något motsvarande från AMD liksom. Mm. Typ av upscaling. Ja, men exakt. Mm. Man ska kunna dubbla sin FPS, vad jag har hört. Men jag är inte jätteinsatt i det, så jag vet faktiskt inte riktigt. Ja. Men med råprestanda så vet jag inte vilken av dem som är bättre faktiskt. Mm. Falukorv och... purjolök. Och så vidare i ugn och ris. Makaroner och köttbullar, mycket sådana klassiska grejer. Ja, min tjej lagade faktiskt falukorv i ugnen med äppleskivor emellan. Oh, det tyckte jag var jättekonstigt. Men hon snackade med alla sina kompisar och sa att det var supervanligt. Så jag vet inte, det kanske är någonting som folk lagar liksom. Vad säger ni i chatten, är det vanligt eller inte? Här det vet känns... man. Ja, liksom. Jag tänker det. Här har vi facit. Det känns som en sån TikTok-trend. Ja, men det är TikTok-pasta. Ja. Och nu ska det vara... Jag har aldrig hört nej, man. Vad fan? Det är alltså, det känns ju helt galet. Det är ju sjukt att det är 50-50. Är det så, ja, men det är ju så här, för mig är det helt gränslöst det liksom att stoppa... vanligt? Nej. Mycket snack om falukorv. Vad är det som kommer hon från Göteborg? Är det en sån grej? Ja, hon kommer från Göteborg, men hennes föräldrar är från Gävle, så det kanske är någon sån grej man gör. Det är en jävla grej, norr, liksom. Kanske. Det känns som att det är någon uppifrån. Falukorv och bostongurka, men ja, det kan man säkert vara helt okej. Man har ju ost emellan, va? Inte som ja, men jag tycker ändå ost, sen så senare på ketchup. Ja. Men hon brukar tydligen köra antingen tomat då, emellan tomatskivor, eller då äpple, eller när inte tomat finns hemma. Det känns som en ganska konstig kombo, men jag vet inte. Nej, fan, var det gott då? Ja, jag åt inte av det. det hoppade jag över. Jag tycker också det är läskigt ut. Det ja, ja, men eller äpple, ost och senap, det låter ju lite... Ja, det är ju en lite konstig... Ja, det låter jäkla galet. Nej, oj. Okej. Och här har vi lite... Lite hockeypulver, lite herregud. Och nu, just det, smöret. Nu kanske vi kan göra lite mackor då. Det är andra smöret som var möjligt då. Okej. To be fair, smör behövs faktiskt. För vi har bara en sån växtbaserat smör kvar. Så vi har liksom inga med... Presentpapper. Ja, det är... Ja. Wow. Presentpapper är det många som frågar om i butiken, vet du. Du får ta den. Jag packar upp här nu, vi har en box här. Lägg grejen. Ja, lägg den i kylen. Nej. Men om du hämtar en smörkniv. Om du vill öppna någonting som luktar äckligt. Nej, vi ska inte öppna alkoholis. Alkoholis tycker jag är jäkligt gott. Om man inte snusar så har vi hockeypulver. Ja, jag har faktiskt ingen snusare. Inte heller, tryck upp det här. Ja, men det blir bättre. En falukorv. Perfekt, men inga äpplen.
sjukaste att det är de... Ja, vi har den där. Ja, men fan, kanske man får testa det sen. Vi har fått det. Ska jag lägga bort det här borta? Ja, då kan vi faktiskt göra det. Ja. Det är så jävla dumt. Bostongurka. Ja. Ah, det var ju någon som skrev det. Kan det vara samma person alltså? Ja, jag, kanske. Jag, men du, den där är faktiskt god. Den är god. Det är den. Det verkar asgod. Ja. Har du smakat den? Ja, ja. På hamburgare är det gott. Oj. Det är liksom metall... Ja, men det är ju en sån metall, vanlig metall. Det kan inte vara något annat, eller? Vad är det? Det är liksom inte plast. Det var det. Simon har aldrig sett metall i hela sitt liv. Oj, jävlar, metall! Det är hårt. Ja, vad är det? Sverige ska väl vara det enda men, landet som har... Jag vill ha en förklaring sådana, på den här... Alltså, vad heter tuber. Det? Tuber. För att allt annat är plast, liksom. Jag ska bremma fler här av någon jävla anledning. Perfekt. Det har massa datordelar, men ingen smörkniv, det är bara så du vet. Var det här du och DJ igen, eller var det någon annan? Och jag vill veta, var kommer presentpappret in i den här ekvationen? Ja, vi får väl köra sådana här lootboxes som vi bara ger ut. Macka för hela personalen idag då, alltså. Ja, men ja, vi kör ju på limpan här, tycker jag. Ja, ja, men vill du ta dig en macka? Absolut. Nej, men inte DJ nu. Vi har till och med lite... Men det var det var Stenbergs. Ja, Stenbergs. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Vad är presentpappret för? Det undrar jag. Är det någon hint de försöker ge ut här? Men jag gillar ändå att han har inte lyckats picka i mycket av det vi har snackat om på live. Men vi har bottongurkan, vi har liksom... falukorven och det pratade vi precis om. Jag pratade inte. Ja, det är fint alltså. Du kan ju komma innan pizzan. Ja, Stenbergs, ja, stort tack. Men jag tror att det måste ju vara då att den här Foodora Market... Ja, tydligen. Foodora Market, jag tror att de ligger nära. Precis som, ja, det måste ju vara Isak det. Sa. Jo, men det gör de faktiskt. Det finns en borta vid Coop där borta. Ja, men då så. Vid Coop? Ja. Eller inte, nu snackar... För det är ju när vi XXL där bak, eller hur? Det är ju han beställde det för 40 minuter sen, så han är liksom så, han är ju liksom... What? Han har ju verkligen spott framtiden här med... Det kom till service. Ja. Ja, men snyggt, nice. Kul. Ja, nej men ni, nu får ni inte skicka mig, för snart stänger vi butiken. Ni är galna. Hur ska vi göra? Det känns som att vi fortfarande har mycket kvar här att göra inför... Ja, vi får ju... Det var inte superlätt att göra det här med en hand. Så, varsågod. Jag kommer få handhållna hjälpen. Ja. Men den var ändå ganska bredbar. Den var bredbar från start. Ja. Sjukt. Jag såg någon TikTok om det. Ska jag hålla nyckeln kanske? Ja, jättegärna. Jag såg någon TikTok. Hålla mackan. De letade efter pingvinstång men hittade det inte. Alltså, köp för guds skull. Av allt ni kan köpa, köp inte pingvinstängar. Nej, det har vi alldeles för många av. Det är det vi har. Pappret för att ge till någon spräcka, till Asus nästa vecka. Men helt ärligt, nej. Men det kommer lukta så mycket. Nej, det kommer nog inte lukta. Men gillar du det? Anchovis är gott. Eller vad är det? Jag sa så här, men anchovis, är det... Det finns en sån här, vad heter de? Det är inte, vad heter det? Jag testa. Boccherons. Ska du testa? Vad är det? Alltså jag menar, jag hade kunnat testa det, men liksom det, är så här, det kommer ju så här kontaminera hela eventet. Här. Ja, jag tänker att den... Eller tänker du på surströmming? Ja, men det luktar inte så mycket antar jag. Men vad heter det? Är det sardiner eller sardeller? Just det, sardeller eller jag vet inte vad. Sardiner. Finns det någon skillnad? Nej, men surströmming är ju det som luktar otroligt mycket. Sen vet jag inte, anchovis luktar väl inte jättegott heller så sätt. Anchovis, men vadå? Är det anchovis och sardeller? Är det någon skillnad med den här? Jag vet inte riktigt. Nej, SGTHL skriver så. Det är första gången han inte är här. Typ 17.00 sharp kommer in i chatten och bara säger, vad fan händer? Ja. Ja, det är mycket oklart. Vi, ja, det har skickats lite både det ena och det andra här till... Tre bud. Det kommer vi till. Ja. Jag fick höra det innan. Att... att ni brukar skicka saker från Fondora. Det hände en gång. Ja men när det var i förra gången. Ja, det hände i Stockholm en gång. Ja, okej. Okay. Ja. Där de streamade live därifrån. Fick ni middag då också? Vad var det var då? Det var lite det var filmjölk och grejer. Men det var ingen middag, det var det inte. Utan då var det lite mer gott blandat. Så. Men jag tror att vi donerade det mesta till Stockholmsbutiken i och med att vi åkte tåg dagen efter. Så att, ja. Sitta där med filmjölk. Ja, men det hade väl inte varit helt fel. Det är färdkost. Sylten kommer från. Vad fan är sylten till för? Men det är väl blodpuddingen skulle jag tippa på. Just det.
Ja. Big brain. De har ändå gjort en hel rätt här. Och vi har pastan också. Vi är matlåda för hela veckan nästa vecka. Så man kan beställa hemleverans från Inet via Foodora. Ja, från Inet. Ja. Vi ska öppna nytt här. Grejen. Ja, det är det vi lägger era beställningar sen då. Ja. Lite ansjovis. Ja, ni kommer inte längre få några pingvinstänger i era beställningar. Nu kommer det vara lite gott och blandat här istället. Ja, men vi får se här vad som dyker upp. När blir det giveaway? Ja, men vi kör en off-cam. Så att du kommer få, man får mejl om man har vunnit helt enkelt. Det blir extra jobbigt nu när det är 1 miljard saker här. Att försöka konfigurera ett hjul och grejer. Utan jag tänker att vi försöker nog, vi kör det off-cam istället. Och då kommer man få välja pris vad man vill ha för någonting. Skarpsill. Ja, men det var ju den frågan om sardeller och sardiner. Och då snackade de om att det var på engelska. Ja. Sardines, att det är ansjovis. Ja, men det kanske det är. Men jag vet inte. Ja, men jag har någon sån liten burk med inlagda... Skarpsillsfiléer. Ja, men vad är det man brukar ha på så här... Det finns det spanska boquerons. Typ. Det är som en liten macka med någon liten typ sardell på någonting. Jättegott. Ja. Det är jättegott. Men den där... Inlagd på något slag. Ja, den är ju någon olja. Så det är inte inlagt kanske... Eller ja, jag vet faktiskt inte. Ja, det var inte... Den ska vi inte öppna. Men det är jäkligt gott i det. Och det luktar inte så jättemycket. Den här? Jag vet inte om den inte luktar. Den där har jag faktiskt nog aldrig öppnat hela mitt liv. Jag vill inte vara den som tar beslutet och... får ja. Vi bara. Står du med någon loppa golvet? Ja, herregud alltså. Tips för ett bra fastighet som är ljuddämpat. Dark Base 700 körde jag ett tag och den var väldigt bra ljuddämpat men med bra luftflöde fortfarande. Men den är lite större än de andra. Mm. Men det är den jag spontant man också som är rätt billigt. Mm. Ja, just det. Ja. Mm. Också ljuddämpat. Ja, jag tror det ska vara det. Mm. Men vad är det vårt Taurus chassi är baserat på? Är det är något det är Fine. Ja, det är Fine. De är ganska tysta. Mm. Budet är väl förvirrat. Lol. Har du någon uppdatering DJ? Det tog sig tid med pizzorna. Ja, men du får ja, vi får se. Det kanske kommer fram eller inte. Budet är förvirrat. Ja. Det efter står det i naturligt. Det är inte enkelt. Man tänker ju inte så här, en butik. Nej, de ska ha pizza liksom. De ska ha pizza liksom. Ja, herregud. Då får Dora ställa inga frågor, de bara kommer rakt in. Ja, men det är, vi får se. Vi får väl hålla, vi får väl vänta tills... Ja, lur. Här är någon. Han står utanför dörren vid öppning imorgon. Ja. Vi tar på pizzan här. Lite mysjummen. Men vi får ju vänta helt. Stenkals. Ja, det är så... Stackars pizzabud. Nej, men faktum är att när vi beställer pizza till kontoret så är det oftast hit de åker. Så att jag skulle säga att det är snarare tvärtom. Att de oftast så åker de hit snarare än till kontoret. Ja, och det är väldigt många grejer som ska till service som kommer ner hit i butiken också. Ja. Mm. Ja, det är svårt det där med rätta adress och sådär. Har ni varit på ICA? Ja, I wish. Men nej, men det här ska vi... Tittarna har varit på ICA. Ja, det är ni då. Mycket den här nice. Är alltså jag är taggad på alltså. Ja. Vi gillar ju mackor uppe på HQ. Mm. Det blir toppen. Tror ni att allt det här kommer komma till användning på HQ? Det tror jag. Jag tror jag kanske inte blodpuddingen. Vi har väl ingenting som kan tillaga den. Jo, men det har vi. Vi har en sån stek. Ja, just det har vi. Det har vi har kastruller. Mm. Så att det går. Det går. Ja, du. Men bara blodpudding liksom. Visa såsen, han ville väl se såsen. Jag får lite bostongurka också. Mm. Det är smoky chipotle mjukost, flaming hot. Ja, riktigt bra. Jag har inga personalhandskar. Aldrig smakat den. Nej. Men vi har ju ändå ganska mycket av, vad är det, kavli? Ja, där uppe. Ja. Eller, vi har ju ganska mycket mjukost där uppe. Mm. Ja, så det är ju många som tycker om det. Mm. Det låter riktigt sjukt. Såsvidda blodpudding med kantarellsås. Ja, det här är blodpudding i airfryer. Oh. Jag har faktiskt aldrig använt en airfryer, men hörde att det ska vara bra. Ja. Mm. Jag skaffade den som Daniel skaffade. Han köpte någon och så bara kände jag att Daniel kan lita på, för han har hållit på att vela med den hela airfryern i ett halvår. Så jag tänkte att jag köper den han köper och jag är nöjd. Den är bra. Ja, nice. Kör en fiskestream någon gång, grilla live vid kusten och vad ni fångar. Ja, jo, men det hade väl kanske varit trevligt. Om vi lyckas lösa internet på något smidigt sätt så kanske det är helt möjligt. Vad heter han? Kapten Mat?
Falukorven var din specialpresent, Molin. Okej, okay, så den är inte mig alltså. Den är inte tack, det, ja. Tack, Stenbergs. Jag ska ta väl hand om han. Det, jag lovar. Men det är det väl att vara, men det är lite svårt att liksom så, vi behöver ändå nischa det för teknik så att det inte blir för mycket liksom så. Vi är på en brygga och fiskar. Svårt att dra men den det kopplingen. Ja, det hade varit lite mysigt. Ja, kan sitta när det är mörkt som en runt en eld liksom. Ja, så det, sitter Simon och fiskar med spöt, och spöt liksom. Så kanske vi kan ha en sån portabel batteri, eller vi sitter där det är uttag, så kan vi ha skärm i alla fall. Ja, så det är i alla fall ser ut som att jag tänker vi alltså första steget. Ja, men första steget blir att hitta någon som har liksom tillgång till internet och vid kusten. Så om ni har någon släkting eller något som så då får som ni har hus i vattnet. För det till för headset till vänster om Molin, det vita med svart och är det den här det är en Razer Black Shark. Ja, Razer Black Shark V2 Pro va. Är det ja, men det ser ut att vara det. Vick man kollar in och undrar vad fan det är som händer. Ja, det hade varit. Efter idag. Titta på bordet. Jag tror om något så blir han avundsjuk på alla grejer vi har här. Ja. Vilken köpte Daniel? Jag är lite osäker på vilken airfryer det var. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Men den var bra. Det var något nytt varumärke som inte jag har vet du vad du började på? Nej. Jag har kollat lite grann på några. Men just nu så kommer jag faktiskt inte ihåg vad ska de heter. Här, men Kosori Dual Blaze. Ja, Kosori var det. Ja. Kosori Dual Blaze Air Fryer. Ja, men det är en sån som har två luckor eller? Så man kan köra två saker samtidigt. Ja, det kanske den har. jag har faktiskt aldrig tänkt på det om jag ska vara helt ärlig. Ja, jag har faktiskt ingen aning. Jag har scoutat lite grann. Borde den ju ha i och med att den heter Dual. Vad kostar sådana? Ja, de ligger på typ, jag tror de ligger på typ 3-4 tusen alltså. Ja, men jag hade, min hade svinbra rabatt så att jag betalade fan inte mycket för min alltså. Vi ska se här. Pizzerian är 8 minuter från er under vart tog vägen. 8 minuter. Men antingen var det kvarn eller så vilken var han sa vilken var va? Men stänger de 5 så han var snabba på det. Nej, men det är lugna pucken. Kosori smart oljefri fritös så det var nog någon enklare variant men den Kosori i alla fall. Ja, men jag har hört gott om dem. Kosori. Ah, nice. Låter väldigt italienskt. Ja, fast jag vet inte hur många italienare som kör. De har ju, om någon har tillgång till en vedugn så är det de liksom. Oj, hallå. Vad här? Åh, jäklar. Det kommer det liksom en låda. Åh, oh. Grymt. Herregud. Ja, men tack så mycket. Tack så mycket. Ha det bra. Undrar vad det är. Nu har han säkert beställt banan och curry här. Och kyckling liksom. Ja, vi ska ju då... vi får väl käka detta sen då? Eller jag vet inte riktigt hur vi ska göra detta på bästa sätt. Ja, men ska vi kolla vilken det är? Ja, men du får visa det. För du får nog hålla upp den lite mer, tror jag. Axeln slinker ut. Kan vi inte hålla den där nere? Så öppnar jag så. Kebab. Classic. Kebab. Classic Amen. Kebab. Tack DJ. Tack så mycket. DJ Demo DJ. Ska jag ta den? Du kan ta den. Och tack så mycket. Jag vet vad nästa innehåller. Okej. Okay. Är det Molin special? Nej. Oh. Hawaii. Ja, en Hawaii. Oj, oj, oj. Ja, men den är god i den. Det är ju många som tycker det är lite... Men vi kan ställa det vid kassan här och så kan vi föra upp det och så käka det sen tillsammans. Vid stängning. Jajamän. Super nice. Det är kunder i stor butiken. Vilken pizzeria? Det var, ska vi se här... Det stod på dem va? Ja, men han skrev också. Påvelunds pizzeria. Mm. På Vellund? Ja, i Fiskebäck. Ja, det känns ändå som en bit härifrån. Fast det kanske bara är de som har... Det kan vi fråga nu då. Ananas på pizza, yay or nay i chatten. Vad säger ni? Ska man ha ananas? Jag gillar afrikana. Ja, det afrikana är... Jag testade den för första gången med live. Nej, jag tror inte. Det är väl typ... Det är banan. Ja, jag tror det är banan och typ... Vad är afrikana? På Vellund. Nötter och massa gött. Ja, men han var ju med vitlökssås på. Ja. Jag är helt okej med det här. Det är bra. Riktigt bra. Verkligen jäkligt. Om man säger nej då är man liksom... Det känns ändå som att det är 50-50. Mm. Det är ändå sjukt. Men folk har varit blandade åsikter idag. Men Hawaii med kebabsås, vad är det för kebabsås då? Jag vet många som kör sån här röd just kebabsås. Det, ja. Och den är jag verkligen allergisk mot alltså. Ja, den uppe i Stockholm menar du? Ja, men jag säsongade ju en säsong i Sälen och där hade de en pizzeria på hela fjället och det var bara röd kebabsås där och det var liksom, det gick inte. Uff. Ja. Nej för helvete, skriver Fredrik. Nej för helvete, till vadå? Skriver ja. Ja, jag antar... Till Hawaii eller? Ja, Hawaii. Eller den röda kebabsåsen, för då håller jag med.
Ja, men den röda. Är det ens kebabsås? Nej, men det är ju typ ketchup, fast bara lite starkare liksom. Den är manlig. Falukorvpizzan. Ja, men du, det är väl säkert helt okej. Jag såg någon som gjorde kebab med falukorv. Alltså kebabkrydda och hyvlade falukorv väldigt tunt. Ja. Jag har käkat kebab med ren kebab i pizzabröd med lingon och sånt. Men det kan jag tänka mig. Svensk kebab. Ja, någon svensk fusion liksom. Ja, men det kan jag tänka mig. Jag har käkat LKAB-pizzan. Det var renkött, kebabkött, oxfilé, skinka och nötfärs. Bara kött? Japp. Och så var det beasås på. LKAB, det var som satt sig som... LKAB? Ja, men det är gruvan uppe i Kiruna. Hur är det den heter? Ja, desto längre upp man kommer, desto mer kött på pizzan. Ja, det är helt galet alltså. Mer djur på den liksom. Men jag tänker, chatten kommer ju bara säga att vi ska livestreama i all oändlighet, men vi måste ändå ha en plan här. Hur länge kan orka ni vara kvar? För vi behöver ju ändå liksom organisera upp allt detta nu så att vi inte bara lämnar det. Jag vet inte. Alltså ni lämnar en kvart efter, 20 minuter efter? Vanligtvis lämnar vi ungefär en kvart, 20 minuter efter. Men så här... Personligen så är det inga problem för min del, men det är ju vad de andra tycker. Men du kan liksom, vem har nyckel och lås? Jag har nyckel. Ja, men då så. Ja, men då så. Ja, men då är det all good. Mm. Då kan vi käka här live. Oh. De som vill ha pizza får ta pizza helt enkelt. Men ni måste visa sig stream om ni ska käka pizza. Ja, men det tycker jag ändå. Vi får ju... Men vi kan ju köra lite sånt, för nu är det inga kunder, så nu kan vi visa butiken lite. Det är därför jag reser mig. Ja, vi har en kund kvar i butiken faktiskt. Ja, okej. Men ja. Jag tror att det är lugnt. Han gömmer sig lite grann i hörnet där. Jag tror det är lugnt. Ska se. Vinklar upp han. Han är ändå här precis innan vi stänger. Ja. Då får man skylla sig själv lite. Och sen... hej. Så här har vi då butiken. Här har vi kassorna. Och sen har vi lite demobord. Med diverse grejer, och nu håller vi på att stänga då, så att nu har vi låst igen butiken. Men så ser Sifor-butiken ut. Vi kan köra lite mer till höger från där vi har suttit också. Får man se gaming-väggen igen? Wow. Och hej. Det ser mycket bättre ut här än vad det är där, kan jag säga i alla fall. Ja, men det är bra. Där har vi den, The Endless. Den är faktiskt riktigt bra, den kameran alltså. Brutalt. Så Elgato. Ja, Elgato Facecam Pro. Ja, men så tänker vi kanske en lite mer. Vi kan ju göra så att vi backar undan lite. Zoomar ut lite. Så, en manuell utzoomning. Men det blir ju synbra, så kan vi ju ska vi slice upp pizzan då? Ja, men det tycker jag. Den är trådlös, så att den är trådlös. Ja, det är bara att ta med sig den. Vad har man för range på den då? Det får vi se. Ska jag käka pizza i kassan? Ja, men vi slänger upp dem här på laptopsen. Vi kan ju duka undan det här bordet lite snabbt. Ja, vi dukar undan det här bordet. All right. Men nu ska vi ändå streama det. Ja, så vi dukar allt från hela bordet. Yes. Då är det kanske det bästa att lägga ner dem i kassan här då. Ska vi ställa in smör? Men jag tänker, ska vi vara lite smarta nu och lägga kylvaror i en och... annat i, så bananer och sånt kan vi lägga där. Ja, det kan vi göra här, ja. Den vi lägger in i kylen är ju ost. Fast den behöver inte gå in i kylen om den inte är öppen. Nej, men de står nog ute, tror jag. Om den inte är öppen så är det nog fine. Nej, men vi kan nog köra kylen där uppe, det är lugna puckar. Där har vi den. Vi kör den här också. Men tack så jättemycket DJ, Demo DJ och vad heter det, för alla våra presenter här. Nu glömde jag vara andra. Den kan du ta här nere. Ja, den kan nog vi behöva. Det kan vara bra att ha här nere. För jag slängde era två som ni hade. Okej, det kan det var ju möglig då, det båda två. Ja, vem ska slice upp pizzan då? Har ni någon kniv här? Vi hade faktiskt sönder den senaste gången vi hade pizza här i butiken. Jaha, den stora kniven? Ja, den stora kniven. Den gick i två. Jaha, men använder den fortfarande eller slängde den? Jag vet faktiskt inte om den slängdes eller inte. Men det kan mycket möjligtvis vara så att den ligger där bak. Ja, men ska du gå och checka? Jag har ingen aning var den ligger. Ja, men lägg den bara här. Det blir synbra.
Ja, då kör vi lite längre livestream, så kör vi lite, jag vet inte vad. Matkasse, ja. Vad undrar nu? Matkasse, stream-ish. Nu blir det mukbang. Ja, Stenbergs. Exakt. Så var det, sorry. Jag vet inte varför. Blir det någon selfie när Molin tillagar falukorven? Stenbergs, det kan jag lova. Om jag tar med mig, vad heter det? Vad heter det, falukorven, så... Vi kan ju ta tallrikar egentligen. Det kanske blir enklast. Oj, det var Stenbergs. Har ni gjort med allt på slivin? Jag har sagt att det var du. Det känns bra igen. Oh, shit vad jag blev svettig alltså. Otroligt mycket. En instream kan allt hända. Ja, men jag vet. Gud vad mycket trevligare butiken såg ut med denna vinkeln. Såg riktigt risig ut när man bara får se hörnet. Ja, men jag håller med. Det ser lite bättre ut nu. Men samtidigt vill vi inte liksom livestreama hela butiken ifall det var någon som inte ville vara med på livestreamen. Och sådär, så det var lite utifrån den anledningen helt enkelt. Men här nu ser man lite mer. Lite trevligt. Ja, vi ska inte ge ut precis. Jag tror inte min budget håller för det. Det blir nog ingen, det blir inte jättebra tror jag. Ja, så kan vi ta tallriken över där så slipper du ta så mycket plats. Tänker jag. Jag vill ändå hugga in. Ska se. Kör på. Är ni hungriga? Vill du ha en pizza bit? Jag tänkte det på musiken. På den copyright-musiken. Ja, men jag tror inte den hörs så himla mycket. Det märker vi. Molin, älskar dig. Tack. Älskar dig med divan. Kärlek. Är detta er huvudbutik? För jäklar var mycket större än en Malmö. Ja, men det är det väl ändå. Det är väl vår flaggskeppsbutik får man väl säga. Precis. Det är ju här vi har vårt huvudkontor och centralservice. Så att, huvudkontoret är två våningar upp härifrån. Så har vi en trappa emellan. Så det här är ju... superfin och trevlig butik. Mm. Blev klar för, det var 2 år sedan tror jag. 3 år sedan kanske. 2021. Var det 2021? Ja, 2 år sedan då. 2021 var du flyttade hit. Från gamla butiken som var samma parkeringsplats. Där elcykelkompaniet ligger idag. Ja, så är det. Mm. Pizza time. Ja, det var... Rata den. Det här måste vi se en live review. Hur är den här pizzan egentligen? Är den poison? Ja, vad tog mikrofonen vägen? Ja, jag la den här bort. Ja. Den fokuserar bra alltså. Men ja. Ändå. Eller, men faktiskt. Oj, jag ska ta med en pizza slice också. Hur var den? Det var någon som sa att den här pizzerian var skit, så att mina förhoppningar är inte på topp. Nej, det är faktiskt stoppat champinjonen nere i den. Ligger Fiskebäck? Det brukar inte vara på en kebabpizza. Har du koll på den? Nej, men jag vet ju att på Povelund ligger Fiskebäck. Ah, ja, okay. Povelundsskolan. Och... jag kan tänka mig en Hawaii. Du lyckas svära med den asaslöa kniven. Det går, det gick ju fel. Ja, men den var god. Det var den. Men jag vet inte riktigt hur stort fan jag är med champinjoner på pizza. Också. Det är ju ganska... Ja, champinjoner på pizza. Prata samtidigt. Tycker det kan, ja, jag tycker det kan vara lite slimigt. Men den var god. Det är okej. Det var den. Vilken pizzeria var det? Var det Povelunds? Ja, Povelunds pizzeria. Svampinjoner. Jajamän. Var det champinjoner? Okej, va? Vi hade kunnat få en discopizza. Jag kan få en helt sjuk pizza. Du kör för alla. Snyggt. Jag är snäll. Väldigt snäll. Vad tycker du om pizzan? Den fungerar. Ja, vi kör en drop på allt i hela butiken. Nu när Molin och Simon är borta här. Yep. Give away på allt. Vad sa du? Den var bra, ja. Kul. Det var så dålig. DJ tog ett bra val i alla fall. Millennial boomer. Vad jag blir kallad. The hate. Nej, men jag kan nog hålla med där. Champinjoner är kanske lite
Ja, men de kallar mig Millennial Boomer. Ja, varför jag inte gillar champinjoner? Halvt sköt sig. Ja. Det var champinjoner på den, eller hur? Ja, det var det. Jättegott. På kebabpizza, alltså. Mm. Ja. Kombon är... Jag måste ha okej. Nej, nu säger han, nu backar han här. Han säger att det är han som är Millennial Boomer. Det är väl lite olika. Alltså, vissa svampar är jäkligt goda tycker jag. Men just champinjoner, det är någonting som är lite så här svettigt med dem tycker jag. De blir lätt sladdriga liksom. Ja, men de blir, det är verkligen en svamp i svamp. Han heter ju The Great. The Great. Jag tycker fan tvärtom med champinjoner. Du tycker det är gott? Nej, men just att de inte blir, de är ju lite mer fasta än andra svampar. Jag menar, det tycker du? Gulkantareller kan ju bli ganska... It's a showdown. Ja. Svamp showdown. Men du måste laga den här champinjonen jäkligt bra. Jag grillar dem. De blir Det kan nice. Säkert stämma. Nej, men, vissa svampar är väldigt goda. Jajamän. Tack så jättemycket för pizzan, DJ. Pommes på pizzan, det vet jag inte riktigt om jag håller med där. Alltså. Jag tycker det blir väldigt mycket. Då måste man ha jäkla massa sås. Ah, men jag tycker det sås är gott på allt. Speciellt pizza. Om det är krispiga pommes så funkar det. Ja, men den kommer ju inte bli så krispig om man kör in dem i ugnen och vända till. Liksom. Får, då blir de antingen för krispiga eller så har de inte lagat dem tillräckligt mycket första gången. Liksom. Han som inte har pizza. Ja, okej. Okay. Här. Jag ser att vi nämner några andra svampar här nere. Som man ofta inte hittar på pizzor som man köper i butik i alla fall. Ja, pommespizzan är ingen fan av det alltså. Nej, jag håller med. Och pommes bredvid. Ja, det är gott. Det är alltid gott. Ja. Jag körde pommes i en calzone en gång. Och det var... Det var det sjukaste jag kunde komma ihåg. Eller komma på snarare. Så att jag, men det var helt okej. Okay. Han hade gjort asbra, han hade gjort ett snitt. Mm. Så han hade lagt helt färska pommes i den. Och så hade han sytt ihop den igen med lite deg. Oh, jäklar. Och så när vi öppnade den så var det liksom så askrispiga, goda pommes. Så han hade fan, alltså det var fan service. Det var alltså. Nice. Han var duktig. Hawaii-pizzan. God. Ja, ja. Inget att klaga på. Man tar torr som vissa kan vara. En vanlig svensk pizza liksom. Ja, men pommes blir mjuka på pizzan. Jag vet inte riktigt. Jag tycker inte heller det är nice alltså. Inget att klaga över. Ja. Men det var nice. Gratis också. Ja, men gott, gratis är alltid gott. Får tacka chatten för alla fina grejer vi har fått. Och tack för pizzan. För en bra och allt annat. Ja. Karl. Karl, ska du inte ha lite pizza? Pizza? Så. Inte käka när man är stressad. Ja. Tangentbords Karl säger nej. Har ni låst ingången eller? Står för, jag gissar på det. Streamen. Jag hoppas det. Jag hoppas också. Ja, jag har för dåra av så står du utanför. Jag försöker. I'm doing my best. Jag står nu. Jag måste kolla det. Men jag funderar chatten på om vi inte ska ta och runda av faktiskt. Vi är klara med allt för idag. Vi har visat upp butiken, snackat lite om kommande livestreams och ja. Nej, ingen mer Fedora. Ingen stod där, det var tur. Nu tävling i jul. Ja, men vi skippar tävlingen i julet. Vi kör tävlingen off cam så får fler vara med. Vi är snälla idag. Så kör vi kanske två stycken vinnare. Så kommer jag maila ut och fråga vad man vill ha för någonting. Det är väl alldeles. Jag lovar att ta med mig falukorven hem och göra något gott. Det var länge sedan jag gjorde korvstroganoff. Det kanske blir en sån grej. Oh, du får känna stream med korvstrågan av tillagning. Vi hade ju tänkt att göra en stream med Captain Mat. Mm. Så det är fortfarande on the table. Så att, ja. Och det är han vi kanske kan göra det. Det var det jag sa till dig innan. Det är han vi kanske kan göra det vid bryggan. För han stålar vid vattnet när han... Ja, men det gör han. Han står vid... Han bor ju... kanske inte ska doxa honom så. Men han har adressen. Men ja, det är en sjö han står vid i alla fall. Så mycket kan jag säga. Så. Men härligt. Stort tack för att ni har varit med och kollat. Tusen tack. Och stort tack till er. Tack för att du gästade här. Supertrevligt. Tack till alla bud. Ja, verkligen. Tack till alla bud, ja.
Så syns vi helt enkelt nästa vecka. Då blir det Samsung-special. Så kommer vi ha Samsung på plats som presenterar nya S24. Och vi kommer även att tävla ut den S24. Och kanske blir något dropp. Mm. Har hört rykten om att det kommer bli någon slags klockvariant i så fall. Oj, oj, oj. Ja, stay tuned. Spännande. Syns vi nästa stay vecka. Tuned. Trevlig kväll. Trevlig kväll. Tillsammans.